Hej! Och välkomna till föreläsningen som heter någonting i stil med att opta in och opta ut på svenska. Och redan där så finns det ju en terminologisk förvirring, för att opta betyder ju någonting annat, nämligen optimera på svenska. Så kommer det vara. Alla mina slides är på engelska, för att det här materialet är framtaget egentligen för en föreläsning för lite olika ändamål. Men den här föreläsningen i en kortare form brukar undervisas på någonting som heter LARP Writer Summer School, som är en jättefin upplevelse. Vi fick ett litet yay från en elev där. Man ska komma om man har möjlighet på detta. Det är gratis. Norska UD betalar på grund av orsaker. Så man behöver kunna ta sig till Vilnius, och sen så kan man gå på denna sommarskola om man har sökt och fått en plats. Då fick vi omedelbart en fråga. Ja. Kan man söka även om man är lite halvt erfaren? Man kan absolut söka. Nu inte i år, för att nu är den här sommarens ansökningstid är förbi. Men det mindre erfarna arrangörer prioriteras, helt enkelt. Men det beror lite på också, om man kommer från en väldigt annorlunda livekultur. Jag vet inte om man har gjort, jag kan inte komma på vad det skulle kunna vara. Om man har gjort bara amerikanska fantasy live till exempel, så kanske man har gjort jättemånga, men fortfarande vet ganska lite om nordisk rollspelsdesign, och då kan man göra det. Allt det här som jag kommer att prata om idag är inte saker som jag själv har hittat på, utan det går tillbaka faktiskt till prolog för kanske en sån 4 år sedan eller någonting sånt. Då var det en person som sa: i den här nordiska live-världen som du känner till ganska väl, kan inte bara berätta för mig vad ni vet om debrief? För ni vet säkert ganska mycket om debrief. Jag bara, absolut! Debrief brukar vi prata mycket om i olika sammanhang, och vi har haft stora samtal om debrief på 90-talet. Och då kände vi väl att vi kunde det här ganska bra, och sen har vi inte egentligen pratat om det sen dess. Och då kände det här lite pinsamt, så jag gick omkring och började fråga lite så erfarna arrangörer i en massa olika länder. Men vad? Hur tänker ni kring efterlivet? Och, ja, men det är ju liksom en del av sånt som man gör med säkerhet. Ska vi prata om säkerhet och trygghet på live? Allt det ska vi ju prata om också. Men det blev liksom ganska stort. Sen började jag ha sina stora sessioner på Knutpunkt 3 år i rad, där vi hade så här jättemycket med så här 14 blädderblock och panelsamtal och publikomröstningar och sånt. Vad vi försökte reda ut. Vad vet vi om säkerhet och trygghet på live? Och grejen är att ganska mycket av det som vi liksom gör för trygghet och säkerhet på live är egentligen bara traditioner. Eller vi tror att det här är säkert bra på grund av någon orsak som vi har hittat på. Men det är väldigt lite som är baserat på vad vi faktiskt vet. Däremot om man går in och tittar väldigt noga på saker, erfarenheter som vi alla som liveare har av live, så kan man liksom ur det extrahera en massa tankar och faktiska fakta om hur trygghet och säkerhet på live fungerar. Så i den här föreläsningen, sen efter flera år av att hålla på med det här materialet, så insåg man plötsligt liksom att men shit, egentligen går allt det här att koka ner till liksom några principer, och det är det vi ska prata om idag. Så man kan säga så här, det här är några av de grejerna som kommer att täckas in i dessa timmar som kommer att kännas fruktansvärt långa före de är slut. Men ändå vara väldigt så givande och roliga, hoppas jag. Jag har mycket exempel och sånt. En live-arrangör är liksom en speldesigner. Så det som vi mest pratar om när vi talar om hur vi gör live är ju olika aspekter av hur man skapar spelet. Och både för arrangörer och spelare så tillkommer ju sådana saker. Hur bygger vi den fysiska verkligheten, och hur gör vi ett kantband, eller vad heter det, brickband, eller hur gör vi, väver vi några grejer. Alltså det finns ju också, det är också en väldigt viktig del av att skapa livet. Men det brukar ju vara så att när vi tänker på liksom att göra live, så tänker vi på liksom skrivandet av roller och värld och sånt. Och så tänker vi på hur interaktionen inne i fiktionen är designad och hur man bygger den fysiska verkligheten på livet. Men i själva verket så kan man säga att det räcker ju liksom inte. Vi vet ju alla att väldigt mycket av spelarens upplevelse av livet formas av sånt som händer off-game, eller innan spelet ens har börjat, eller efter att spelet är slut. Sånt som är utanför fiktionen och interaktionen. Och det kan gälla allt från det att hände en olycka och jag bröt benet. Då spelar det ingen roll hur bra roll jag hade fått, för att det, min upplevelse av det här livet kommer att domineras av att jag var på sjukhuset till exempel, ute i verkligheten. Men det gäller också sånt som förväntningar. Vilket live trodde jag anmälde mig till? Var det livet jag fick? Hade jag den maten med mig som behövdes? Hade jag pratat med de andra spelarna på det sättet som jag hade behövt innan? Och väldigt mycket av hur vi minns livet efteråt formas ju inte bara av
vår egen upplevelse, utan de samtalen som vi har med de andra spelarna precis efter att spelet är slut. Och vad om vi har till exempel upplevt en jobbig scen, så kanske vi vill prata med folk efteråt och sen får vi veta så här, oj, men jag såg det där hände mellan dem där, men det verkar skitjobbigt och jag var lite orolig, men efteråt fick jag veta att det var helt fine och alla mår bra. Och så var det ju inget problem. Men om jag inte har haft det samtalet med de spelarna som jag har sett ha den här interaktionen, då kanske jag går omkring och känner mig otrygg och deras vägnar efteråt. Och så kanske jag går runt och säger det här var ett ganska jobbigt live och jag hade en dålig upplevelse. Och ni som gör live, vi som gör live, måste jobba med alla de här aspekterna. Det här är ju helt sjukt, så då måste man designa hela universum och allt är en del av livesäkerhet och livetrygghet. Och så är det. Och det är därför det här föreläsningen inte går att hålla på 45 minuter. Jag ska också säga innan jag börjar tala om kung Gustav här. Man ska alltid historiskt perspektiv från början. Jag sa att jag gör det mycket grundligt. att jag kommer att... Den här har liksom två delar. Först kommer den delen där jag berättar om det här opta in opta ut grejen. Och sen är jag klar med det. Då man känner så här, okej, det är lördag kväll, jag kan inte hantera mer. Då blir det ett bra ställe då man kan gå. Och jag känner det nu att jag kommer gå in där och dricka lite vatten. Och då har vi liksom en sån 30 sekunders reboot innan vi fortsätter med andra delen av föreläsningen. Okej. Självklart får ni gå när som helst. Jag kommer inte att bli ledsen. Det finns en massa bra orsaker till det. Till exempel att man är kissnödig eller något sånt. Det finns också toalett där inne. Gustav den tredje, ni behöver inte så jättemycket kontext på Gustav den tredje eftersom många av er, kanske de flesta till och med är svenskar. Med utlänningar måste man alltid ge lite information. Och dessutom så kanske ni har ju faktiskt gått i svenska skolor, jag har bara läst på Wikipedia och sådär. Så nu kommer ni säkert att förnedra mig med kunskap. Men jag var en gång på Drottningholms slott och gick på besök på en rundvandring på Drottningholms teater. Och drabbades där av en målning där typ en riddare slåss mot med typ en drake. Och då var det en guide, och nu ska ni förstå att det som guider berättar på museum kan också vara rena påhittet, så det är inte alls säkert att det är sant. Men han påstod i alla fall att det här var vad vi i Norden skulle kalla ett 700% live, alltså ett live med en spelare och jättemånga arrangörer och jättemycket NPCer, som kungen hade fixat för sig själv, för det tyckte han var kul, han höll ju på mycket med så här teater och sånt. De hade förvarnat sig, men man byggde typ ett slott av papier-maché och kanske en drake och sådär. Och sen fick kungen spela hjälten och sånt. Och det förekom en anekdot kring detta som handlar om att han just där ifrågavarande slutstriden. Och så resten av hovet fick ju stå och titta på och vara så beundrande vad hans hjältemod och sånt. Jag vet inte om det här är sant, men de påstod att det var sant. Och de påstod också att i det här specifika sammanhanget så hade kungen med sitt svärd piercet inte bara papier-maché-draken utan också den här personen som var inuti som rattade draken. Och det här tycker jag är oavsett om det är sant eller inte en väldigt viktig liksom, metaforisk anekdot som kokar ner allt som live-arrangörer behöver veta om säkerhet. Och det är det här, ibland dolkar man en ofrälse. Och faktum är att de kanske inte var peasants. Jag har senare fått för mig att det kanske faktiskt var italienska yrkesskådespelare som var i Sverige och inne i den skådespelaren. Men oavsett så var de liksom inte adelspersoner. Så att, den stora liksom lärdomen, det finns många lärdomar i den här anekdoten. Och det är en sån här som lite som en sån buddhistisk visdom som man kan fundera på under årens lopp och få ut mer och mer ur, känner jag. Men det viktigaste är väl det här. Och nu, en sån rosa kärna betyder att om ni bara kommer ihåg de här bilderna, de enda grejerna ni behöver komma ihåg från föreläsningarna, om ni vill liksom ta korta versionen, är det där det finns en kärna. Ja. De ska finnas på internet, men det är ju alltid lite nya versioner, så vi kan släppa den här versionen också. Den är bättre än den förra versionen, typ. Ja. Så ja, jag som live-arrangör gör reglerna, men det är viktigt att inte blanda ihop det med att jag ska vara kungen eller hjälten eller liksom universums härskare. Det är inte jag som är viktigast på mitt live. Faktum är att jag tycker det är en väldigt, väldigt bra regel att man kanske inte ska spela på sina egna live. Faktiskt. Det tycker jag är en ganska bra tumregel. Det är min personliga övertygelse. Men det viktiga är att det där livet är inte där för mig. Om jag vill ha feta spelupplevelser, då ska jag gå på andra människors live. Och om jag vill liksom skapa någonting som bara handlar om min vision, då ska jag inte hålla på med live, för det är en deltagarkonstart. Då finns det jättemånga andra konstarter där jag kan hålla den kreativa kontrollen helt och hållet. Mitt jobb som live-arrangör, förutom att göra ett fantastiskt live, är att göra spelarna trygga, safe i betydelsen säkerhet.
Och de ska vara, alltså fysiskt ska de vara trygga och på andra sätt som vi kommer att prata om idag. Men de ska också känna sig trygga. Och det här är två helt, helt olika saker. Att vara trygg och att känna sig trygg. Jag tar omedelbart ett exempel. På Dragonbane, för det livet, som var ett gammalt fantasy live där, som bland annat involverade också en drake, inte på papier-maché utan byggd av en skogsmaskin. Så uppfann de en helt ny teknologi som de sedermera har patenterat, en ny typ av eld. Specialeffekt som bygger på mjöl, tror jag, någonting annat. Den brinner alltså med lägre temperatur och är mindre farlig än vanlig pyroteknik. Det här berättade de dock inte för spelarna, för de tyckte det skulle vara en fet överraskning. Liksom. Att vi kommer att ha massor med gigantiska eldeffekter med ganska korta skyddsavstånd, för det är lugnt. Problemet är ju bara att om det finns spelare som vet saker om pyroteknik, så trots att de är trygga så kommer de inte att känna sig trygga. Så i den stora finalen så kommer de ju fullständigt balla ur och försöka så rädda alla. Nu exakt detta hände inte jättemycket, men det var några som var i närheten som tyckte att de var i riktig fara. Och den första distinktionen att ha med sig, spelarna ska vara trygga och de ska känna sig trygga. Men det här med att känna sig trygg handlar inte endast om fysiska ting utan också om andra ting, om att, och att det är viktigt att spela för att kunna spela överhuvudtaget måste man känna sig trygg till exempel med de andra spelarna. Och det ska jag prata mycket om idag. Men det här ordet safety är intressant därför att det är också kontroversiellt i den nordiska miljön till exempel. Så ska vi ens prata om player safety? För vad är det vad är motsatsen? Menar vi då om vi säger trygghet att live är farligt? Vad är motsatsen till safety? Är det osäkerhet? Är det fara? Är det otrygghet? Och på svenska så har vi ju flera ord för de här sakerna. Och alla de här sakerna är väl motsatsen till safety i någon mening. För mig som håller på, också lite så här liksom profilerad, håller på med det här livesäkert så jävla mycket. Jag skulle vilja skriva en bok av allt det här och så där. För mig är det jätteviktigt att förtydliga att jag vill inte förbjuda någonting. Jag är kanske säkerhetsfascist, men jag kommer aldrig att säga så här, ni får inte göra det här livet. Ni får göra precis vilka live ni vill. Och för vuxna spelare som är välinformerade om vad de ger sig in på, så finns det inga ämnen och ingenting som är förbjudet. Alltså det finns dumma grejer, men det finns inte förbjudna grejer, förstår ni? Vad jag funderar på är så här, hur kan vi skapa principer där vi kan göra alla sorters innehåll och alla sorters ageranden möjliga på live. Där det är motiverat för rätt publik, rätt för just det livet. Inte regler alltså. Då går det inte att säga så här, här är en guidebok för hur ni ska göra för att det blir rätt. För 3-4 år sedan var det jag trodde. Så här, men vi samlar bara ihop all erfarenhet, sen kan vi ha en liten handout. 50 sidors pdf som är så här. Följ de här grejerna, använd de här metoderna så blir det bra. Nej, men det går ju inte, för ett live kan ju vara precis vad som helst. Live har jättemånga olika syften. Och då kan vi inte prata om vilka regler vi ska använda, utan vilka principer vi ska utgå ifrån. Och det ska vi prata om här. Så jag sa ju, vi ska göra det här grundligt. Det här är Maslows behovstrappa. Maslows behovstrappa är liksom en slags enkel visualisering av allt som människor behöver för att må bra i viktighetsordning. Längst ner har vi sånt som mat, vatten, shelter, alltså vad heter det? Skydd, värme. Här tycker jag också att vi kan sätta in toalettfaciliteter right there from på första eftersom vi håller på med live. Sen kommer det som heter safety som innehåller både trygghet och säkerhet. Sen kommer det sociala tryggheten, familj och den typen av kärlek och vänskap. Sen kommer self-esteem som innehåller sånt som, det här ordet recognition är intressant för det betyder ju både erkänning och erkännande och igenkännande på svenska. Och det är ju väldigt relevant för oss i live-miljö. Och respekt. Och sen kommer så här kreativa, härliga grejer. Här uppe har vi kreativa, härliga grejer. Typ att hålla på med live. Och den här funkar så att om en av de lägre nivåerna, alltså att om vi saknar grejer på de lägre nivåerna så kan vi inte hålla på med de övre nivåerna. Vi har liksom inget överskott för det här. Så basically kan man säga att om något, vad som helst av det här saknas så är vi otrygga eller osäkra eller i fara i någon mening. Ibland i liten mening, ibland i stor mening. Och dessutom, om de här undernivåerna inte är på plats så är det väldigt, väldigt svårt att hålla på med live överhuvudtaget på något bra och meningsfullt sätt. Jag kommer återkomma lite till det här vid senare tillfällen. Och självklart är det så att den fysiska säkerheten är på något sätt viktigast. Det är väldigt bra att spelarna inte dör. Och om de är för hungriga så kan de inte live. Och det kommer jag prata om, men det kommer jag prata om ungefär en timme. För att det fattar ni ju alla. Okej, flera grundprinciper. Live är inte i sig själv farligt alls. Livet är däremot extremt farligt. Och i vårt samhälle så tillåter vi väldigt mycket aktiviteter av en farlighetsgrad som vi
inte skulle tillåta i live-miljö. Alltså av historiska kulturella skäl så tycker vi till exempel att det är okej att människor bestiger Mount Everest fast folk dör där hela tiden. Vi tycker till och med att det är lite hjältemodigt. Som live-arrangör så skulle jag ju inte arrangera ett live där vi ska bestiga Mount Everest. Ishockey, skitfarligt. Skitfarligt. Rida på häst, också farligt. Det finns liksom olika orsaker. Nu ser jag att de här syns ju helt sjukt dåligt, de här slidesen. Ser ni överhuvudtaget någonting? Ska vi släcka lite i taket? Nej, bra. Ja, och nu blev det bättre, det var ju intressant. Mycket intressant, okej. Okay. Ja. Och i olika, det finns liksom olika tolerans för så att säga fara i olika sammanhang. Men det finns i vår kultur överhuvudtaget en relativt låg tolerans för lek. Och det anses allmänt i Norden att lek, att utsätta sig för fara för att man leker inte okej. Okay. Jag kan ändå tycka att det är en ganska bra tumregel att ha med sig att vi ska ju inte liksom... Ja, vi återkommer till det. Okej. Okay. Live är att leka. Vi brukar säga att live är att spela och det är det också mycket riktigt. Men live är också, framförallt primärt så handlar det om att leka. Det är bara den typen av lek som också vuxna får hålla på med utan att det är pinsamt. Lek är frivillig verksamhet och det är en deltagarverksamhet. Och säkerhet, trygghet är alltså en grundförutsättning för att deltagande överhuvudtaget ska kunna pågå. Yes. Ännu lite med fler sådana här grund. Egentligen så är allt det här grund. Nu kommer det ännu mer grund. Vi är ju djur. Människor tillhör ju gruppen djur. Och vi har ju civilisation och sådant som gör det möjligt för oss att glömma ganska mycket att vi är djur. Men det är bra att ha med sig att det är vi ju liksom i biologisk mening i allra högsta grad. Och vi har utvecklats genom evolution. Några av er kanske är tillräckligt gamla för att använda en programvara som heter Lotus Notes. Som är världens sämsta programvara. Som användes extremt mycket till exempel i offentlig sektor. Men det är en dålig metafor om ni är lite yngre, men den mänskliga hjärnan är lite liknande. Det vill säga, först byggde man något jävligt dåligt och sen byggde man alltid så här nya iterationer av den programvaran ovanpå den väldigt dåliga programvaran för att kunna göra mer avancerade saker. Men den gamla lorten är liksom alltid med. Så fungerar också den mänskliga hjärnan, fast i vårt fall så är det egentligen ganska bra, för de gamla hjärnorna så använder vi till bra grejer som att inte dö. Till exempel så här, kom ihåg att andas och också fly i nödsituationer och sånt. Men man kan tänka sådär att den snabbaste hjärnan som man har tillhör till en liten idiotisk skräckslagen jävla typ hamster eller ödla som är riktigt bra på att överleva och inte på någonting som helst annat. Den har de snabbaste reflexerna. Man kan läsa neurovetenskap eller googla på detta. Så. Men jag har läst lite neurovetenskap, precis som mycket vet att det här är sant på riktigt. En annan sak som jag fick lära mig till min häpnad på en grundkurs i neurovetenskap var att våra sensory systems, vad heter det på svenska? Sinnen vet inte att fiktion finns, för evolutionen har varit sjukt ointresserad av fiktion. Och det är ganska nytt, det är något vi har hållit på med bara i kanske 50 000 år eller något sånt, extremt kort tid. Så det finns ingen biologisk representation för fiktion. Så vi vet att en del saker inte är på riktigt därför att, ofta för att de har dålig resolution till exempel. Alltså att, om vi läser en bok så är det ju liksom inte kanske verkligt på samma sätt som att leva sitt liv. Sådär. Men live är ju på många sätt, vi jobbar ju ofta med live för att det ska kännas så riktigt och se så riktigt ut och vara så verkligt som möjligt. Och våra sinnen har inte egentligen någon utrustning för att sortera i det här. Ja. Ja. Mycket av tolkningen av sinnen ligger, ja, självklart är det så. Och absolut, absolut. Så är det absolut. Och koherens är ju liksom en av sådana, eller vad vi ska kalla det, är det den viktigaste. Alltså vi vet ju nog när vi är på live, också när vi har grymt flow och så vet vi ju på något plan ändå att det inte är på riktigt. Och det är ofta det som tillåter oss att delta i saker som i verkligheten skulle vara farliga eller konstiga eller liksom i konflikt med vem vi uppfattar att vi är och sådär. Självklart är det så. Men i nödsituationer så är det bra att veta att de snabbaste delarna av hjärnan förstår inte nödvändigtvis att du inte är i fara till exempel. När monstret anfaller, även om de smartare, nyare delarna av hjärnan i allra högsta grad vet det. Men det är förstås också, och sen är det förstås det här med behovstrappan igen, att om vi är för obekväma så kan vi inte hantera, liksom, vi kan inte koncentrera oss på att upprätthålla fiktion heller. Så bassakerna är väl det här, gör inte farliga spel. För det är bara dumt. Och ofta är det också olagligt.
Men också om det är lagligt, alltså häpnadsväckande dumma grejer, det är ju lagligt, alltså som sagt. Så är det ändå så här, bondförnuft har ju liksom sin plats. Vi tillåter vuxna att ta risker i vårt samhälle, tycker jag jättebra. Men vi tillåter inte vuxna, åtminstone inte i live-miljön tycker jag att vi inte ska göra det. Vi ska inte tillåta folk att ta risker och andras vägnar. Så vi får aldrig någonsin ta risker för våra spelare. De måste få välja själv vilka risker de tar. Och så står det, vi ska vara extra noga med barn, förstagångslivare och nybörjare. Har någon en omedelbar tanke på varför just dessa tre kategorier, vad har de gemensamt? Nej, bra. Vi återkommer till det. Jag får zooma ut lite för att det är ett större svar också egentligen. Referenserna, mycket nära. Ja, mycket nära. Så okej. Okay. Så live är alltså en form av lek som jag nämnde förut. Det är alltså därför vi kallar dem games, alltså spel. Och när vi lyckas leka tillsammans, när vi liksom går in i lektillståndet och lyckas låtsas att den här leken är på riktigt, då kan vi skapa någonting som känns liksom härligt och automatiskt och lite så här magiskt och overkligt och fantastiskt. Och det är ju det som live är, när det är som allra bäst. Man kan bli tvingad att delta i någonting. Till exempel man kan bli tvingad att gå till skolan eller bli tvingad att delta på, jag vet inte, en släktmiddag. Men man kan aldrig bli tvingad att leka. Alltså man kan bli tvingad att delta på platsen där lek pågår. Men det är liksom omöjligt att leka under tvång. Förstår ni hur jag menar? För då är det inte lek. Man kan liksom låtsas att man kan agera som att man leker. Men jag tror personligen, och det här är ju liksom, det finns ju andra definitioner också. Men jag tror att man inte kan bli tvingad att leka. Lek måste inte vara kul. Det finns ju många, till exempel helt engelskspråkiga internet i stor utsträckning, som anser att ett spel måste vara roligt. Och lek måste vara roligt, och annars är det inte spel eller lek. Och därför kan det inte finnas några serious games. Det tycker jag kanske är lite dumt. Lek behöver inte vara roligt. Men det förutsätter ett aktivt samtycke. Det vill säga ett kontinuerligt samtycke. Och en kontinuerlig och ömsesidig frivillighet. Om vi är på en skolgård och några leker med någon. Och den personen tycker inte. Ni vet, man brukar säga, nu är det inte kul längre. Det är ju det man säger när en lek övergår i mobbning till exempel. Då säger man de orden som kommer, det här är inte kul längre. Jag vill inte leka mer. Fast egentligen så är problemet inte nödvändigtvis inte att det är kul. För det finns massor som är alltså lek. Man kan leka och det kan vara jättetråkigt till exempel. Man leker fortfarande, eller man spelar Monopol som ju aldrig är roligt överhuvudtaget. Men det är fortfarande lek, förstår ni? Så när vi säger, nu är det inte kul längre, vad vi menar är, jag vill inte leka mer. Och i den stunden, när jag signalerar eller säger rakt ut, jag vill inte leka mer, då slutar det vara lek för min del. Om ni då fortsätter leka med mig, så är det någon form av, det kan vara ett övergrepp eller det kan bara vara taskighet. Men ni förstår, då är jag inte med i leken längre. Och det här gäller ju allra högsta grad när vi livear. Och det här gäller också, tycker jag, vid de sådana tidpunkter i livet där vi slutar livea för att vi fattar inte vad det är meningen vi ska göra, eller vi är för förvirrade, eller vi har glömt vad vår roll heter och vi har fått panik. Ja, men ni vet, alla orsaker som, när jag slutar leka så är jag liksom inte med. Men det finns ju liksom allvarlighetsgrad i det här, för jag kan ju gå ut och så slå upp lite vad min roll heter och sen är jag in igen liksom. Det behöver ju inte komma från en negativ känsla. Men för att kunna leka tillsammans överhuvudtaget måste vi alltså kunna lita på varandra, och vi måste kunna förhandla, för vi måste kunna förhandla kontinuerligt. Är jag fortfarande med? Yes. Så förtroende i varandra, det ger oss trygghet. Och sen när vi är trygga, då blir vi modiga. Men man måste vara trygg först för att kunna vara modig i leken sen. Okay. Nu kommer vi till basprincipen, kärna, opting in and opting out. Och opta i det här betyder alltså inte optimera. to opt är alltså ett verb på engelska som är släkt med ordet option, alltså ett alternativ, en valmöjlighet som man har. Så att opting in skulle det vara att välja att delta i någonting. Att stiga in eller att tacka ja, kan vi kalla det på svenska. Och opting out är att välja bort någonting. Att tacka nej eller att säga jag passar på det här. Eller symboliskt passar på det. Okay. Så att opta in. Att aktivt välja att delta i någonting. Till exempel ett live. Eller en situation som händer på livet. För att kunna välja att delta. För det här valet ska vara meningsfullt, så måste jag ha någon slags idé om vad det är som kommer att ske. Jag måste ha någon aning om vad det är som kommer. Utan information så kan jag inte ge mitt informerade samtycke.
Eller hur? Och här kommer nu svaret på frågan. Varför är icke-spelare, barn och nybörjare en kategori som vi måste vara extra, extra noga med när vi gör live? Ja, vi förutsätter att de har samma information som vi. Och framförallt så förutsätter vi att vi på något sätt kan förklara för dem vad de kommer att vara med om. Och jag vet inte, nästan alla som livear har en sån där första liveupplevelse eller en tidig liveupplevelse där man har varit på ett live. Ofta ganska dåligt live. Åtminstone om man är så gammal som jag så har man varit på ett fruktansvärt dåligt live någon gång i mitten av 90-talet. Och haft en sån livsförändrande upplevelse, för det har varit så jävla fett. Och allt som har hänt var intressant och dramatiskt och fantastiskt. Och det kändes väldigt starkt, trots att det var någon form av lort, verkligen. Alltså, jag älskar ju fantasy, men alltså dålig fantasy då. I det här fallet, i mitt fall. Och vi kan ju inte, alltså, och sen tänk på människor som går på sitt första live och så är det någonting fantastiskt. Alltså det är någonting storartat, det är som Krigshjärta eller Just a Little Lovin' eller ett så här extremt liksom, fantastiskt blackbox-spel. De här formen kan ju göra något med oss som vi inte förmår förklara i ord. Sofia Nordin skrev en ganska bra roman som typ förmår förklara hur det är, men då måste man ju läsa en hel roman och de flesta har liksom inte tid. Och sen så tror folk ändå inte att det är på riktigt om man säger så här. Du kommer att uppleva starka känslor på det här livet. Ja, jag ser dem, det är klart. Men inte vet de, inte vet någon förrän man har gjort det. Och trots att vi har hållit på i tiotals år med det här så är vi fullständigt liksom odugliga på att förklara varför det är så starkt. Och det betyder att vi kan inte förklara vilken typ av reaktioner folk kommer att ha, positiva eller negativa. Och det betyder att det är i princip omöjligt för oss att ge nya spelare den informationen att de på riktigt kan ge göra ett informerat beslut om sitt deltagande. Det kan hjälpa om man har alltså en genomskinlig transparent game design, alltså att man inte har några hemligheter i sin speldesign. Men det är ju liksom, ibland så är det jätteviktigt att kunna ha hemligheter i sin speldesign. Ibland är det dumt. Jag tycker till exempel att alla live som någonsin har gjorts där man byter genre mitt i spelet är antagligen dåliga. Av många orsaker som en helt annan föreläsning. Men det finns ju olika redskap. Man kan ju berätta, ge spelarna massor med information. Men de kommer ändå inte veta hur det kommer att vara. Och det går inte att veta därför att alltså, liveandet sker ju i stunden. Så det går inte att förutse vad som har hänt. Men här kommer nu en regel. Om man inte kan kommunicera med 100% säkerhet, vilken typ av upplevelser, och inte exakt vad som kommer att hända, men vilken typ av upplevelser som spelarna kommer att ha, då räcker det inte att säga, ja ja, men de har ju tackat ja. De har ju tackat ja till mitt live och de har betalat avgiften och dykt upp, så de har givit sitt medgivande. Nej, detta räcker inte. Spelarna måste alltid kunna tacka ja löpande eller tacka nej. Till exempel för att livet också kan ta en vändning som man själv inte har förutsett överhuvudtaget. För något hände på livet, ni vet, och så bara... Och så man bara, där försvann min design. Hejdå! Ni vet. Okej. Okay. Att opta ut då, att tacka nej, är att välja att inte delta i någonting som precis håller på och inleds. Eller som redan händer. Och det är igen samma sak fast tvärtom. För att kunna välja bort då någonting, för att kunna välja att inte delta, så behöver man ju se att det här kommer att ske. Eller åtminstone så behöver man bli väldigt liksom uppmärksam på att det här kommer att ske. Och det här låter lättare än det är. För på live ofta så kan det ju vara så där, åh, nu uppstår en situation då det är så här hotfullt och vi är rädda och snart kommer... Jag tar ett dumt exempel då, men låt oss säga att snart så kanske kommer Cthulhu att komma hit personligen. Och det kommer att vara skitjobbigt. Och så är man rädd och det är väldigt häftigt. Liksom. Så sitter man och är rädd. Och det här hotet om att Cthulhu kommer att komma, det är ganska safe. För vi vet ju alla att ingen live-arrangör lyckas, alltså skulle någonsin kunna bygga Cthulhu som skulle komma. Men om nu någon mot förmodan skulle kunna bygga Cthulhu och det verkligen var fruktansvärt eldritch och exakt så obehagligt som det är meningen att det ska vara. Inte på ett så här haha-sätt utan verkligen hemskt. Om vi skulle kunna bygga det, men... Det kan ju ingen förvänta sig, förstår ni? Att då är det härligt, härligt, härligt. Åh, vi är så rädda. Så. Och vid den stunden, så då, skulle man ju, då är det lite svårt. För då har hamstern kickat i och då är det liksom för sent att välja bort. Men, så det här var egentligen ett extremt dåligt exempel. Jag borde hitta på ett annat. Men när man ser att det närmar sig och den är 4 våningshus hög. Då är det jättekönt att kunna säga bara, I'm outie! Och liksom, off game, nu går jag hem.
till exempel skulle vara en bra möjlighet att göra. Okay. Nej, men i praktiken då, lite mer konkret, vad gör man alltså vad har vi för alternativ i livesituationen i verkligheten att inte delta? Det brukar förutsätta någon av de här grejerna. Antingen så behöver man steer, som det så fint heter på engelska nu för tiden, vi säger styra på svenska, skulle säga styra riktningen av det egna spelandet eller spelandet i största allmänhet. Klassiskt exempel. Vi håller på att spela någonting, vi kanske är i en skolmiljö, situationen är på väg att handla om mobbning, men det här livet handlar inte om mobbning. Det är inte avgörande att, det här live, att den här scenen handlar om mobbning. Då kan jag välja som spelare att jag bara, vi styr den här lite i en annan riktning för jag är inte intresserad av att spela på det här. Och de andra liksom hackar på och sen så kan man undvika den situationen och det ämnet som inte var relevant för livet ändå till exempel. Det är ett exempel på att styra spelet. Så det skulle vara en möjlighet. Eller sen kanske man behöver någon form av möjlighet att pausa spelet. Att liksom för att förhandla eller för att lämna situationen eller för att bryta livet eller vad det nu är. Eller så behöver man en möjlighet att lämna situationen. Det är väl ungefär vad man kan göra om man är på ett live och något händer och så vill man inte vara där. Så det är viktigt att kunna lämna situationen. Till exempel att inte vara fastkedjad vid ett element. Till exempel kan vara typ ett bra råd. Och det här gäller ju att både spelaren och rollen, eftersom de delar kropp, bägge måste kunna lämna situationen på ett eller annat sätt. Det finns ett sätt som är att man säger att man låtsas att rollen fortfarande är där fast spelaren har lämnat. Men det är ganska ovanligt i vår livekultur att vi gör på det här sättet. Så då måste man kunna liksom, man måste ha planer för hur det här rent praktiskt ska lösas. Och detta måste kunna ske utan rädsla för social bestraffning. Och den sociala bestraffningen av att bryta spelet eller lämna situationen eller styra spelet i en annan riktning, det kan ju vara lite allt möjligt. Och det är ju inte alltså vad ni i verkligheten vet att... Till exempel kanske ni har en liveförening där folk är så här, men det är lugnt. Om det är obekvämt så är det alltid okej att bryta, vi har övat jättemycket och sånt. Men en ny spelare kanske tror att de kommer att bli mobbade av alla de coola spelarna. Så det är ju deras liksom, de gör ju sina beslut på basen av sina egna liksom rädslor och förutfattade meningar, som vi alla gör, eller hur? Så det är ju dem man måste oroa sig för, inte så den faktiska situationen. Och det kan det vara, social bestraffning kan vara att det blir en pinsam situation, att man är rädd för att man blir kritiserad för att vara en dålig liveare. Det kan vara att det kommer jättemycket uppmärksamhet som riktas mot rollen, att jag kan inte lämna den här situationen utan att alla kommer att peka och säga, vart är du på väg, konungen kräver, och sen tittar alla på mig och i den situationen kanske jag inte kan hantera det och då är det lättare att bara stanna kvar. Eller att det inte finns ett realistiskt sätt för rollen att lämna och då väljer spelaren på något sätt att stanna av den orsaken. Det är en dålig orsak att stanna, men ofta så blir det ju så. Så när folk vill opta ut, när folk vill tacka nej, så beror det på en massa olika saker. Det här, nu är vi tillbaka till det här. Nu pratar vi om att designa för hela universum och tänka på alla möjligheter i förväg. Men om man nu bryter ner det i någon slags övergripande kategorier, för när brukar folk behöva opta ut i livesituationen, så är det ofta, man kan liksom dela in det i de här ungefär cirka tre kategorierna. Det vill säga att det finns tre här, men det är lite mer komplext i verkligheten. En av dem är liksom teman då, themes, ämnen. Olika människor har olika nära liksom, till olika ämnen. Jag kommer återkomma till det här, inte fullt så enkelt som sagt, men låt oss nu säga att om man jobbar med den typen av ämnen som romantisk kärlek, komplicerade föräldrarrelationer, mobbning, rasism, sexuellt innehåll, krig, såklart den typen av, alltså, så den typen av teman, så är ju statistiskt sett så finns det alkoholism. Det finns ofta någon spelare som har närmare till det här ämnet än andra spelare har. Och då så kommer de spelarna kanske, eller kanske inte, att behöva opta ut. Och man vet inte vilka de är i förväg, men man behöver vara medveten om att det finns en liksom lite högre risk med vissa ämnen än andra. En annan är intensitet. Så hur de här ämnena finns representerade i livet kan ju vara på en massa olika sätt. Jag kan interagera med dem på olika, eller med allt som finns i livet, med olika intensitetsgrad. Och intensitet är egentligen en slags klumpterm som innehåller en massa olika skalor. Men det kan vara till exempel så här, låt oss säga då att det är krig på något sätt finns, eller kanske är dumt, men låt oss säga att sexuellt innehåll finns i det här spelet. Väldigt lågintensivt sätt att spela på sex är ju att det förekommer antydningar till sex. Då är det väldigt lågintensivt. I andra änden av skalan, eller nästan ganska långt upp på skalan, så skulle det då finnas att det förekommer extremt mycket sexuell interaktion mellan karaktärerna på något sätt i spelet. Det kanske simuleras på ett ganska fysiskt sätt och så där, till exempel. Eller allra längst ut på skalan skulle vara det här. Det enda sättet att spela det här livet på ett meningsfullt sätt är att din karaktär engagerar sig jättemycket med känslor och handlingar kring sexuellt innehåll. Man skulle kunna designa ett sånt spel, absolut.
Och då, är det ju, då har det spelet en max, liksom, intensitetsnivån för interaktionen med det temat är uppe i max. Eller hur? Sen finns också simulationsnivå. Förresten, intensitet kan också vara så här, vi pratar med varandra eller jag skriker. Det är intensitet i en interpersonell konflikt. Eller ingen rör vid varandra, jag slår ganska hårt på kinden. Det är också en intensitetsskala. Okay. Sen har vi, och den sista av dem hör förstås också ihop med simulationsnivån, som egentligen mäter hur nära är spelarens och rollens situation, hur nära är spelarens och rollens handlingar, hur nära är spelarens och rollens utseenden med varandra. Alla de här sakerna spelar såklart in i hur man reagerar till det som pågår i livet. Och ibland, väldigt ofta så kommer er speldesign att ha löst en, alltså låst en del av det här. Okej, men ni gör ett live som handlar om krig. Det går liksom inte riktigt att komma runt och då finns krig med som ett tema. Och kanske också, om det är realistiskt, också kanske att bli övergiven av förlust och död och sexuellt våld. Kanske om det är någon form av realistisk. Så här. Ja, men då är det där. Det ska man ju vara väldigt tydlig med. Så att alla som överhuvudtaget inte kan interagera med sådana teman ska inte spela det här livet. Det är tydligt. Och sen får man hålla på med de här två och mecka med. Så här, hur designar vi för ett sätt som gör det möjligt för människor att spela det här spelet på ett sätt som också passar in estetiskt med det som vi vill åstadkomma. Estetiskt betyder i det här fallet inte bara hur det ser ut utan också hur livet liksom är som en interaktiv upplevelse. Och då när för all design som vi gör för att opta in och opta ut och för överhuvudtaget för all, liksom, alla regler och allt sånt som vi gör jobbar med generellt i våra live så kan man mäta dem på en annan skala som är hur intrusive de är, heter det i Mixing Desk of LARP. På svenska kan vi kalla det här påträngande eller diskret. Så det finns påträngande mekanik generellt i spel och det gäller förstås också allt som har med säkerhet att göra och det finns diskret mekanik. Påträngande betyder, ja, men till exempel Boffersvärld var väl liksom historiskt, åtminstone inte när de var fula. Liksom. Så egentligen en ganska påträngande mekanik på det sättet att de ser ju inte särskilt realistiska ut egentligen. Men vi är så vana så att nu har de blivit liksom kulturellt en diskret mekanik hos oss. Så det, men till exempel, vi kan ju ha en sån mekanik att varje gång en ny roll kommer in i ett samtal så ska vi bryta spelet helt och känna av hur alla har det. Man bara, okej, off! Nu kom här den här personen in här, hej! Ska du prata lite om din roll, vem du är, hur du känner den här situationen? Det kan man absolut göra. Alltså, vi brukar ju inte designa på det sättet, men det kan man göra. Det skulle vara ett exempel på en extremt påträngande sån här mekanik. Jag kommer ge några exempel på diskreta alldeles strax. Men bara några övergripande. Den här, egentligen så borde den här ha en kärna också. Men alltså några så här bra kontrollfrågor att ställa för sig själv är följande. Är det nödvändigt för att möjliggöra för människor att välja bort scener inne i livet? Är det nödvändigt för fiktionen att alla karaktärer alltid är närvarande? Eller så här, från och med så här, sista tredjedelen av livet så måste alla rollerna vara inlåsta i det här rummet. Det är väldigt, väldigt vanligt att designa spel på det sättet. Ibland är det nödvändigt. Men ofta är det inte helt nödvändigt. Och då måste vi nog fråga, är det verkligen nödvändigt? För att om det är nödvändigt så skapar man en situation där det är otroligt svårt för spelarna att gå ifrån. För att det är omöjligt för roller. Okej, sen har vi en annan som är det fysiskt möjligt att lämna spelområdet eller spelsituationen? Och igen, det är inte hela området. Men ni kanske har en scen, jag var på ett live en gång för vuxna människor i allra högsta grad, som innehöll en situation där det var liksom en slags fest med en show och alla roller på det här livet var inklämda i ett väldigt litet rum och så var det en scen. Och på den här scenen hände en massa olika saker, roliga och hemska och sånt. Och en sak som hände var en väldigt avancerad BDSM-föreställning som jag trodde att jag hade sett ganska mycket i mitt liv, men jag var ändå lite så här. Hoho! Och då var det efteråt, så strax efter detta så talade jag med en person som var på sitt första live och som inte hade väldigt mycket, som hade en bra upplevelse, men hon hade inte alls särskilt mycket livserfarenhet när det gäller att överhuvudtaget ska vi säga sexuella subkulturer. Och det här var, så, jag tror, jag gissar nu, att det här kanske var någonting som hon kanske inte typ visste existerade i världen och framförallt inte någonting som människor gör åt varandra liksom för att uttrycka sin ömhet. Så hon var faktiskt jätte är förvånad och mådde ganska dåligt. Jag var helt såhär, men gud, att hon höll på att omvärdera sin relation till allt, gissar jag, liksom i livet. Och bara, men vad är det som pågår? Oj, vad mina ögon har öppnats för allt möjligt.
Hon hade behövt gå ifrån, men det var inte, alltså, det var så trångt i det här rummet och det fanns bara en dörr. Hon skulle måste, för att komma där utifrån, så hon måste stiga upp och gå över scenen så att alla karaktärer på live tittar på henne och gå ut. På 90-talet, igen, förlåt, jag alltid gå tillbaka till 90-talet, men det fanns vissa saker som var ganska bra. På min, när jag var barn, då fanns det liksom en handsymbol som betyder nu är jag off. Om vi hade haft en sån i livet, så hade hon ju kunnat offa ut sig ur rummet och alla hade bara ignorerat det och kanske någon hade tyckt det var jobbigt, men fuck them, för att hon har all rätt att gå, eller hur? Och sen så hade man bara fortsatt spela. Men nu kände hon inte att det var möjligt för henne, varken fysiskt eller, det var typ nödvändigt för alla roller att vara där. Det fanns social in-game bestraffningar om man inte var det, och dessutom var det fysiskt möjligt för henne att lämna. Men då var det inte möjligt för henne att lämna situationen. Och det är dålig design. Det är inte så att hon skulle ha behövt lösa det, nej. Du behöver lösa det. Arrangören, designern som har skapat den här situationen, som visste att det här kommer att utspela sig i det här rummet. Den personen behövde tänka på det från början. Sen en annan jättebra kontrollfråga är vilken opt-out-regel man än använder, vilket interaktionssystem man än använder. Till exempel en väldigt vanlig är ju break och cut, kutt och bremsregler till exempel. Ett kodord för att sänka intensiteten i spelet och ett annat kodord för att pausa flödet av spelet. Vilka interaktionssystem eller regelsystem man än använder, så måste man workshoppa dem i början, för att om alla inte har övat dem tillsammans så har de ingen effekt. Det här har testats på väldigt, väldigt många live. Ett säkerhetssystem som inte har övats är inget säkerhetssystem. Okay? Och sen då som sagt igen kontrollfrågor. Vad är den sociala kostnaden för att pausa spelets flöde, till exempel att använda ett kattord? Om man oroar sig för att folk inte kommer att våga, så kan man be. Det här är ett fusk, men jag tror det här är ett ganska bra fusk. Man kan välja ut en högstatusspelare i en synlig roll och be dem använda kuttordet tidigt i spelet inför många. Ja, men då har man brutit tabut. Sen är det okej. Okay. Helst så ska vi inte behöva göra det på det här sättet. Man ska inte behöva fuska för att demonstrera att reglerna funkar, förstår ni? Men om man, alltså, ibland i vissa spelkulturer kanske det här är ett fix. Så nu ska jag ta några exempel på hur inte intrusiv, alltså hur diskret opt-out design skulle kunna se ut från några verkliga spel. Och sen så kommer vi till den punkten då det är läge att gå. Om man är utmattad eller vill fira sin lördag. Så på sommarskolan i somras så hade vi ett inledningslive som var designat av några människor, jag minns inte vem. Som jag tyckte var helt genialiskt. För många av eleverna på sommarskolan, särskilt de som kommer från Vitryssland och andra ställen som är där för att lära sig att göra liksom edularps, de har ofta liveat kanske en eller två gånger i sitt liv. Så man får liksom bygga in i modellen. De behöver lite så här konkreta exempel att jobba med. Och det här var ett inledningslive som hette Disco på högstadiet. Och vi var typ i en gympasal. Och sen så fanns ett väldigt enkelt system för att generera roller till spelarna. Och de var ganska så här arketypiska så här högstadiepersonsroller. Det fanns ett litet hierarkisystem och ett vänskapssystem. Byggde på spelkort. Jättesmart. Supersnabbt att göra. Otroligt bra. Och sen spelade man lite så här dålig musik. Och sen så fick alla i uppdrag att dansa. Att ingen fick dansa för bra. Ni vet, bara för att sänka och göra det så lite pinsamt som möjligt. Och så fanns det då ett säkerhetssystem. Och det här handlar ju också egentligen, för man ville ju på hela veckan att folk skulle känna att det är okej, okay, att när det är för mycket och när man blir för trött eller någonting sånt, så är det okej okay att gå ut och liksom vila lite eller göra något sånt. Så vi ville ju demonstrera det både på live för off-game och in-game-skäl så att säga. Men i det här livet som pågick i kanske en halvtimme, så fanns det ett viktigt opt-out-system som hette gå och ställa sig vid väggen. Som var, ja, här håller jag på att live och dansar liksom min högstadiedans. Så här dansar man på högstadiet på min tid. Och sen så håller jag på och interagerar. Och sen av vilken som helst orsak, när som helst när jag känner för det, så kan jag gå till väggen och ställa mig vid väggen. Och då är jag off. Det här är en diskret design därför att på högstadiediskon så finns det väldigt ofta människor som står vid väggen. Och de är liksom en del av inredningen så att säga. De står där och ser antingen obekväma ut liksom, eller så här stressade ut eller lite svettiga ut, eller så står de där och ser så här, tittar intresserat på allt som händer. Allt det här är normala beteenden på ett högstadiedisco. Så även om man är off så är man fortfarande liksom i situationen, man är med, man smälter in. Det stör ingen att någon går och ställer sig vid väggen. Och sen när man känner att det är lugnt, nu vill jag leva lite igen, så kan man stiga in och så är man inne igen. Det här är en extremt diskret opt-out-mekanism. Den passar in i spelets estetik på alla plan, också till och med visuellt. Och den har väldigt låg tröskel
att använda. Och för att sänka tröskeln ytterligare så självklart så workshoppade vi det här i början. Vi övade oss på, vi gick omkring i rummet och presenterade oss med våra riktiga namn. Och sen övade vi oss på att ställa oss vid väggen. Vilket känns här, kanske lite overkill, men det är faktiskt en ganska bra grej att göra. För man, det, ibland måste man ha det i kroppen. Alltså man måste ha gjort någonting på riktigt och man måste ha förstått hur känns det socialt att gå och ställa sig vid väggen. Och sen, alltså, det var ju ingen big deal. Man tror att det är stort i ens huvud. Sen är jag, fine, jag bara står där och så är det lugnt. Det finns ett live som kommer att spelas på Helsingborgs slott nästa helg och helgen efter som heter Inside Hamlet, som jag har hjälpt till lite grann med att fundera på hur säkerhetssystemet ska fungera. Och några av er kanske var med på deras testworkshop för säkerhetsreglerna igår. Tack jättemycket för det, för att jag kan säga att man kan designa alla möjliga säkerhetsregler, men före de har testats så är de vattenvärda. Och i det här fallet var de, jag skulle vilja säga, ganska bra men lite för komplicerade. Jag gick inte att förklara inom den tidsrymden som det var, så vi skar ner på dem och förenklade dem ytterligare. Men här, Inside Hamlet är ett spel som har en extremt låg simulationsnivå. Det vill säga, basically så är det så, bortsett från att alltså, vi förgiftar ju inte folk på riktigt och man ska inte hugga någon med ett svärd. Men bortsett från det så är det så att vad rollen gör är vad spelaren gör. Och rollens gränser måste vara samma som spelarens gränser för liksom, fysisk interaktion och intensitet i situationer. Och så där. Eller minst för fysisk interaktion. Så då kan, för simulationsnivån är liksom satt, den är låst i designen. Problemet är att temana är också så här undergång och död och förfall och dekadens. Och det är ju jätteviktigt att rollerna ska kunna vara jättedekadenta och omoraliska och allt det där. Och leva liksom extremt mycket dålighetsliv utan att spelarna på riktigt behöver liksom göra de här sakerna. Och igen, självklart så ska det ska vara så här, men man snortar pudersocker, ni vet, alla de vanliga så här, simulationsgrejerna. Det ska inte förekomma något riktigt knark och så där, förstås. Men oavsett så behövs det lite, det behövs någon slags förklaring eftersom simulationsnivån ska vara så låg. För så här, hur kommer det sig att alla de här dekadenta personerna inte alltid vill vara med och liksom göra saker? Ja, men då kan man göra regler för det. Och vi har gjort olika regler som handlar om vara kontrollord för att öka på intensiteten eller minska intensiteten. Eller om man klappar två gånger rör vid någon person så betyder det ge mig lite utrymme. Jag behöver kolla om jag behöver gå. Och vi har till och med ändrat det sen i fredags. Så det är så att då ska man sänka intensiteten. Och till exempel om någon håller i och skakar mig och skriker åt mig så kan jag klappa på dem. Och då ska de släppa mig utan att sluta spela. Och då, men ge mig utrymme att agera. Och då är det okej att gå. Det är alltid okej att gå. Och det har vi byggt in i kulturen på slottet. Det passar in i Hamlet-pjäsens tematik. Den handlar jättemycket om att inleda handlingar och sen bara avbryta. Och ändra sig mitt i allt. Hela Hamlet handlar om det här. Så det bygger vi in i kulturen. Ja, men det här är ett slott där du alltid kan bara dra. Och vad betyder det för rollen? Ja, men det kan dels så du kan gå så här. Åh, jag är besegrad. Eller... screw you, jag går i protest. Alltså du kan gå på en massa sätt. Alla, det finns 12, eller du kan gå i panik. Eller du kan bli så här tveksam så du måste gå iväg och tänka på ett väldigt teatraliskt sätt. Alla de här är kulturellt accepterade sätt att gå. Det är inbyggt i kulturen, men det är också ett sätt att sänka liksom ansängen. Dessutom har vi gjort en regel som är lite så här been there, done that. De här personerna är så dekadenta. Att låt oss säga att ni har någon slags vidrig liksom, vansinnesorgie med rått kött och liksom någon som bara står och sprutar liksom champagne över. Det kommer inte att hända på Hamlet, men låt oss säga hypotetiskt att det här skulle pågå. Och så kommer jag in där och bara, och då tänker jag som spelare så här, det här behöver jag inte i mitt liv. Då kan min roll vara så här. Åh, gud. Det här är så 1915. Och bara gå. Men det är också så här, karaktärerna är så dryga att det finns en been there, done that mekanik. När som helst så kan du ge dig själv högre status genom att välja att inte delta. Ja, men då har vi löst ganska många av problemen. Inte alla problemen, men ganska många av problemen har man löst med det här. Men igen, också detta behöver man öva förstås. Det finns ytterligare saker som jag tycker är rätt fina. Men jag kommer inte att prata om dem just nu, för det här föreläsningen handlar inte om Hamlet. Och som sagt, vi ska testa dem i spel innan jag säger att det fungerar på riktigt. Men... det här var exempel på hur man kan tänka med design. Alltså att det här betyder att man kan inte designa spelet först och säkerhetssystemet. Sen allt hänger ihop. Allt som pågår på livet påverkar ju allt som händer i livet. Rollernas inbördeskultur och spelarnas inbördeskultur påverkar varandra och påverkar handlingsutrymmet som spelarna har. Och om man tänker på att på tacka ja, tacka nej design, opt-in, opt-out design,
som en princip, så måste man ha det här integrerat i allt sitt designarbete när man skapar ett live eller en liveupplevelse. Och nu har vi pratat om allt det viktigaste och det har gått 51 minuter. Så nu är det en sjukt bra punkt att gå och jag kommer att dricka lite vatten. Och om 30 sekunder så fortsätter vi om någon är kvar. All right. Det blir fördjupning och sånt. Jag ska se en t-shirt. Jag ska se min t-shirt. Vänta, här står den. Nu blir det fördjupning och sociala mekanismer och människor som gråter jättemycket efter livet. Och så ska vi prata om psykologiska problem förorsakade av live. Ledtråd, det är värre än ni tror, fast annorlunda. Jag ska bara snå lite vatten så får det gå. Jag firar också genom att hälla lite vatten eller kaffe på mig själv. Så. Ska vi öppna det fönstret alldeles 15 sekunder också och se om det hjälper med luften? Här? Vi kanske inte ska låta den stå i den ställningen. Nu är det öppet ändå så det kanske inte gör någon. Men sen. Okej, jag är redo att fortsätta om ni är redo att fortsätta. Ja. Men ni kan ju kissa samtidigt. Jag lovar att tala högt så det inte hörs. Om rollspel. Okej. Jag kan ju under tiden medan vi väntar roa er med att hitta på en ytterligare definition av rollspel. Jag har med ett halvt öga följt med så här rollspelsforskningens och livekulturens häpnadsväckande många försök att försöka definiera vad rollspel och live är. Och det har inte gått så bra hittills. Eller det finns ett jättebra svar av Markus Montola, men det är hans avhandling. Så det tar ju lite tid att läsa den, som sagt. Det finns också diagrammen, men det innehåller många ord som jag inte förstår. Så att, men jag, när jag har hört honom förklara det så fattade jag det. Och det var jättesmart. Och sen efteråt gick jag ut i rummet och bara, I've got nothing. Så jag har hittat på en egen förklaring som är så här. Rollspel är roller som eller karaktärer som agerar i fiktiva situationer med intressanta känslor och fiktiva sociala relationer. Intressanta känslor involverar till exempel sånt som kärlek, uttråkning, vrede, rädsla, skam och så vidare. Och de här känslorna är inte fiktiva i den meningen att ofta, inte alla, men ganska ofta när man livear, eller ibland när man livear, människor livear ju på väldigt olika sätt. Men ett väldigt vanligt sätt att livea är att man försöker liksom ge sig hän sina, den karaktärens känslor så mycket som möjligt. Och uppleva dem så starkt som möjligt i den egna kroppen. Det finns andra sätt att livea som är fullständigt lika legitima. Till exempel att man bara liksom skådespelar sig igenom det. Och det, alltså, inget är bättre än det andra. Men många människor livear så att de vill vara inne och känna känslorna på riktigt. Och när det gäller typ kärlek, låt oss säga romantisk kärlek, det är ganska svårt att fejka ens i ett riktigt lyckat live. Liksom. Men ibland känner man något åt den hållet, eller väldigt mycket åt det hållet. Men en del av de där känslorna som är intressanta är ju liksom väldigt så här bokstavligt sanna. Om det är sjukt tråkigt för rollen så kanske jag ligger där och bara, oh, det här är sjukt tråkigt för min roll, gud vad bra. Och sen ni vet, två timmar senare, bara, det är så tråkigt för min roll. Det är väldigt tråkigt för mig också. Men sen när det händer något så då var det värt. Alltså det kan vara estetiskt intressant att vara uttråkad för att någonting ska hända sen. Och det är totalt värt det på livet. Men medan jag är uttråkad så är jag uttråkad, så är jag verkligen uttråkad. Och det är på riktigt. Den känslan är äkta. Skam och den typen av väldigt sociala relationer som handlar om att man liksom skämmer ut sig på ett sätt inför andra. Det är ju på riktigt. När rollen skämmer ut sig så känns det ju, jag rådnar ju. Fast jag vet att det inte är på riktigt. Min kropp känner de här känslorna. Sen har vi de fiktiva sociala relationerna, familj, status, kamratskap, vad heter trust då? Förtroende, lojalitet, systerskap, broderskap, kärlek och så vidare. Och de sociala relationerna är fiktiva,
för att de är ju relationer mellan människor som inte finns. Men medan man är inne i livet, inne under livets runtime så att säga, medan livet pågår, så är de här relationerna verkliga. Och jag menar, de är verkliga i den meningen att vi agerar ju, beter oss som om de vore verkliga. Sakhandlingar får konsekvenser som om de vore verkliga. Vi vet ju att det kommer att ta slut, så det är lugnt att hålla på. Det är lugnt att också ha ganska taskiga sociala relationer till exempel, för vi vet att det inte är på riktigt. Men inne i fiktionen så är det på riktigt. Och jag menar också att det är på riktigt i den meningen att alltså, om vi nu ska gå ut och sen så ska vi börja bete oss liksom märkligt mot, jag skulle börja typ livea mitt på stan på någon busshållplats för någon folk och sen så skulle det hända grejer. Så de relationerna som händer där är ju liksom, alltså de är ju fiktiva i den meningen att jag har ju inte på riktigt den personen jag utger mig för att vara. Men nu, visst som fan så händer det ju på riktigt. De sociala dynamiken som uppstår i den situationen är äkta. Och på samma sätt är det på live trots att vi alla spelar någon annan än den personen vi är egentligen. Och det, liksom, vi har gjort en social överenskommelse att det inte är på riktigt. Det är inte på riktigt. Men medan vi livear så är relationerna sanna. Det här är viktigt för det finns någonting som heter rollspelskontraktet. Det var en av de stora tidiga live-teorierna som kom den, jag skulle säga alldeles nästan i mitten på 90-talet teoretiserades det här av en herrman som heter Toni Sihvonen, eller heter Toni Sihvonen i Finland. Och han som är psykolog, och han skrev om att för att kunna rollspela med varandra så gör vi en överenskommelse, en implicit, en outtalad överenskommelse, att inte döma rollen på basen av karaktären eller karaktären baserad, inte döma rollen baserad på spelaren, eller hur? Och inte döma spelaren baserad på rollen. Och vi har också, det ingår i överenskommelsen, att det som händer på livet ska stanna på livet. Liksom. Vi ska inte ta med oss relationer eller konsekvenser av fiktiva handlingar ut i verkligheten. Och också det följer av detta implicit att inne i fiktionen så har handlingar andra konsekvenser än vad de har i verkligheten. Så att om vi gifter oss på live till exempel så är vi inte gifta efteråt. Och om jag dödar dig på live så är du inte död efteråt. Och det här var någonting som många människor, inklusive jag, bara undervisade som en sån viktig teoretisk sanning i så här ett årtionde. Problemet är bara att det är bara nonsens. För att alltså den här överenskommelsen är sann och den är inte sann. Den är sann på det sättet att vi gör en överenskommelse. Vi beter oss som om det vore sant att det inte finns någon liksom trafik mellan spelaren och rollen. Problemet är att självklart så kommer upplevelser och känslor in i livet och ut ur livet. För att spelaren och karaktären har samma kropp. Och vi är i de där sociala situationerna som är verkliga medan de pågår, så vi upplever dem. Och vi kanske har erfarenheter på livet, jag kanske klättrar upp i ett träd. Och det har jag ju faktiskt gjort. Det är ingen jävel som kan säga att jag inte klättrade upp i ett träd bara för att det var inne i en fiktion. Allt det där är ju på riktigt. Så den där så har vi på något sätt, kontraktet har lite fallerat. Men dessutom så är det ju så att det är därför vi livear. Alltså vi rollspelar ju för att vi får uppleva saker som har mening också efter rollspelet. Om allt som, sen det är slut så var det så, okej, inget hände. Och så bara, okej, då går vi väl tillbaka till jobbet då. Men det är ju helt meningslöst. Vi livear ju alltså definitivt specifikt därför att kontraktet inte är på riktigt. Så det är liksom sant, men det är också inte sant. Självklart så kommer erfarenheter och upplevelser in och känslor in i spelet och ut ur spelet. Och när det här händer så brukar vi ofta kalla det här för bleed. Och det är ett ord som har så många betydelser nu att det är nästan helt oanvändbart. Det används till exempel både för positiva och negativa erfarenheter som har någon som helst, vilken som helst effekt efter livet, så är det bleed. Och det betyder att det ordet går inte riktigt att använda. Och jag tror att det faktiskt är så här att orsaken till att vi inte kan använda det här ordet är att bleed är nästan exakt samma sak som rollspel. Alltså för människor, och särskilt för människor som livear för eller med mycket inlevelse. Eller för människor som livear för att få starka upplevelser som de kan njuta av också efteråt. Oavsett om de har någon immersion eller inte. Så pågår ju någon form av bleed pågår ju. Och då kan vi inte definitionsmässigt säga vi måste diskutera problemet med bleed. För då vad vi säger är vi måste diskutera problemet med rollspel är bra. Så vi måste ha en lite mer så här inzoomad. Vi behöver lite bättre termer. Vi måste tänka på det här lite mer intelligent än så. För att själv uppenbarligen så är det mera saker som pågår här. Så basgrejen är att vi kan säga blir det inte skadligt.
Det är inte dåligt att folk känner känslor efter live. Men Bleed har oförutsägbara effekter. Man kan känna lite vad som helst efter ett live. Men nu under många år av samtal med människor som har suttit och tänkt väldigt mycket på sina egna erfarenheter, så har vi i alla fall kunnat koka ner några principer som man kan ha med sig som hjälper till att tänka på det här. Det här är en av dem. Ni kommer ihåg tema var den, en av de där tre kategorierna. Man skulle ju kunna tänka sig att starka teman eller svåra teman, de som är statistiskt mest sannolika att trycka på någons knappar, att de också är de som genererar de starkaste reaktionerna. Det verkar på basen av folks erfarenhet som att det här inte faktiskt riktigt är liksom sant. Därför att om folk går tillbaka och säger okej, när i mitt liv har jag reagerat starkast till ett live, så kan det vara typ vad som helst som plötsligt har tryckt på någon knapp. Så det är inte bara så att jag och spelade Capo som var så här fångläger live liksom. Och då så kände jag detta, för det handlade om förtryck. Kanske nästan tvärtom, för många som går in för att spela fångläger live, de är liksom rätt förberedda på att det här kommer att vara hårt och de har tänkt jättemycket på hur ska man skydda sig och sådär. Jag känner en kvinna som är äldre än jag, har liveat kanske mer än någon jag känner. Och hon är verkligen en sån här, hon älskar alla sorters live, hon älskar också så här verkligen hardcore live. Och så hon har liveat på en tid och i en livemiljö i ett annat land där de gjorde liksom hardcore live, så är det sådana saker som jag inte vågar säga i Sverige på internet, för då kommer vi aldrig någonsin få live igen. Men grejen är att hon tycker det här är så här, det är bra. Och hon har alltid varit okej. Alltid varit okej med sin live-erfarenhet. Ibland är det jobbigt efteråt, men det är, så här, det är värt och sådär. Så. Inga problem. Men sen en gång så åkte hon på ett Harry Potter live för att spela kock. Typ. Jobba i köket. Men de hade väl lite schyssta så att också alla som jobbade på livet hade en roll och typ en liten plotline. Så här, pytteliten. För man hade inte så mycket tid, för man var där för att jobba. Och sen så hon hade som en pytteliten, härlig liten kärlekshistoria som hon skulle få livea. Och den, totalt av ren slump, råkade påminna henne om en kärleks heartbreak som hon hade i sitt riktiga liv typ 15 år tidigare. Och som hon inte riktigt hade tänkt på så mycket sen dess eller hanterat eller någonting sånt. Och det bara gugg, rakt i hjärtat. Och hon kollapsade ju totalt. Hon bara, när jag var hemskt, jag var tvungen att gå ner till stranden och gråta i flera timmar och ha en jätteprocess med mig själv. Jag var tvungen att, så jag var så här, det är inte säkert att jag kan gå tillbaka in i livet, men de stackars människorna måste få mat och så. Och så gick hon in och lajvade det. Och det går inte att förutse. Alltså man kan inte veta alltså här, vilken härlig, liten, lycklig, konstig historia kommer att trycka på någons knapp så att de bara fullständigt kollapsar i blid. Det är kanske så att man inte kan förutspå det här alls. Jag tror att vi får acceptera det. However, många live är ju designade med vilje för att skapa starka effekter i spelarna. Och det här är någonting annat. Ett Harry Potter live som skulle vara så här tralala i sin ton är kanske inte med vilja. Det är inte avsiktligt så att de har satt sig ner och bara nu ska vi minsann. Liksom. Men ofta så kanske man vill göra ett politiskt live eller någonting. Man har någon form av budskap som man vill förmedla eller en typ av erfarenhet som man vill skapa. Och då sätter man ju sig ner och designar med vilja den starkaste upplevelsen man kan. Det tycker många ganska fett. Jag skulle säga att det är inte det finns inget behov, det är inte obligatoriskt att försöka skydda sina spelare från emotionella reaktioner, eftersom rätt många spelare spelar, och särskilt den typen av tunga, tyngre spel kan vi kalla det. Alltså de spelarna som anmäler sig till dem gör ju det för att de vill ha starka emotionella relationer. Och det kan också vara så att om man gör ett spel, alltså låt oss säga att man gör ett spel som Capo, som är ett fångläggarspel som handlar om grupptryck och liksom hemska förtryckande samhällen. Då kanske det är som man säger, så men shit, vi har 500 spelare. Några av dem kommer att ha ett riktigt vidrigt live och inte på det bra sättet. Alltså några av dem kommer att ha en dålig upplevelse och vi kanske inte kan skydda dem från det. Vi kan ge dem all information och vi kan ge dem metoder att bryta. Men några av dem kommer att hata mig resten av sitt liv. Och jag skulle vilja säga så här, det kanske är värt. Det beror på varför man ärrar. Om man ärrar för att vara den ballaste live-designern i världen, då är det en väldigt dålig orsak, tycker jag personligen. Då är det inte värt att offra några spelare som kommer att vara ledsna och arga och kanske ha ont i hjärtat efteråt, liksom, på ett dåligt sätt. Men om man har om man gör det av någon form av övertygelse att det här spelet kommer att göra världen bättre, om man kommunicerar liksom tydligt för spelarna vad det är de ger sig in på, då kanske det är värt.
jag skulle kanske inte designa ett spel så att det inte finns möjlighet att lämna till exempel. Det, för det tycker jag bara är dumt. Det är dålig design av orsaker som vi kommer återkomma till. Men jag tror att vi behöver tänka på liksom varför gör vi det här. Om man vill designa det här livet, ha ett allvarligt snack med dig själv och din arrangörsgrupp om så här, varför, på riktigt varför, gör vi det här? Okej. När vi talar om de emotionella reaktionerna som folk har efter live. När vi säger så här, åh, jag hade en jättestark reaktion, jag mådde jättedåligt. Om man börjar titta väldigt noga på så här, hur mår, vad är det som faktiskt sker bland den stora vidden av människor som gråter efter live. Låt oss kalla dem den kategorin. Man gråter av alla möjliga orsaker. Om man är gråtare som jag så kanske man bara gråter för man är trött. Liksom. Jag kan ju också gråta för att så här, presidentens fru dör i filmen Independence Day. Då gråter jag ju också. Så jag är kanske inte det bästa måttet. Men jag gråter ganska mycket efter live. Och det kan vi tänka på på ett systematiskt sätt. Kärna. Var medveten om ledsenhet efter live. Kanske man till och med kan använda ordet sorg, men ofta handlar det bara om ledsenhet. Så några viktiga och vanliga orsaker för varför människor är ledsna efter live inkluderar följande. Sorg över att den fiktiva gruppen som man har tillhört inte längre existerar och man har förlorat den. Man kanske har massor med vänner och en familj och sånt i livet. Och, eller man kanske bor i ett litet bysamhälle som är intressant och spännande. Man kanske tillhör en militär enhet som precis har genomgått något viktigt tillsammans och har liksom bondat jättemycket och sådär. Och sen så finns det inte. De här människorna existerar inte. Och plötsligt, de här relationerna som har varit verkliga, verkliga för 5 minuter sedan, existerar inte längre. Det är okej att vara ledsen över det här. Det är inte ett tecken på att man har en psykos. Det är ett tecken på att man är en människa. Det är bra. Det är ett sundhetstecken att man är ledsen över det här. Och jätteofta, om vi ska vara ärliga, så är det ju för att man kanske plötsligt ser med en sån plötslig tydlighet att shit, så här goda vänner har jag inte i mitt verkliga liv. Eller jag kanske bor i mitt liv, mitt fall till exempel, så bor jag ju inte i det landet där jag har vuxit upp. Så här, jag har de här vännerna, likadana vänner som jag hade i det här livet. Men jag träffar dem aldrig för de bor i ett annat land. Nu börjar jag gråta bara jag tänker på det. Nej, men det här är ju legitima skäl att vara ledsen. Inga konstigheter. Det kan vara så att man är ledsen för att den fiktiva världen där man precis har befunnit sig kanske flera dagar inte längre existerar. Och den har faktiskt aldrig existerat. Men det har ni ju visst det, för jag kände det i kroppen för 5 minuter sedan, eller för en timme sedan, eller för 5 timmar sedan. Och jag kommer kanske aldrig att få vara på Harry Potter-slottet i Polen igen. Och jag älskade att vara där. Och det var fantastiskt. Eller den här världen, jag menar, det finns ju massor med så här världar där man inte vill leva. Av uppenbara skäl. Kanske man ändå tycker om människorna som var där. Men världen vill man ju egentligen aldrig leva i jämfört med allt som vi har här. Men ibland så kanske man sörjer den. Och det är legitimt. Det är okej. Det är en helt okej orsak att vara ledsen. Spel som handlar tematiskt eller konkret om saker som finns i den verkliga världen gör oss ofta väldigt sorgsna. Så om man till exempel spelar Just a Little Lovin' som handlar om HIV-katastrofen och hur otroligt, otroligt dåligt sexuella minoriteter och andra drabbade behandlades av till exempel vårt samhälle här i Norden då när den här epidemin utbröt. Och så inser man att det finns fortfarande människor som dör av den här sjukdomen varje dag. Och plötsligt så förstår man liksom lite bättre än vad man gjorde innan vad det betyder. Då kanske man blir jätteledsen. Och man är jätteledsen, inte för att bara, åh, jag är så drabbad av det här livet. Fast det kanske känns så, åh, jag är drabbad av det här livet. Men jag är ledsen därför att världen är en vidrig plats. Och det är hemskt. Och verkligheten är ond. Och nu lever jag fan i den här verkligheten. Livet är slut. Men allt det som var hemskt inne i livet fortsätter efter livet. Det här är ju en jättebra orsak att vara ledsen. Det är ett sundhetstecken att man gråter då. Det är inte ett sjukdomstecken, det är ett sundhetstecken. Men om vi går omkring och säger så här, starka känsloreaktioner efter live är farliga. Då målar vi lite in oss i ett hörn, för då tillåter vi liksom inte folk att ha den upplevelsen kanske som livet är designat för att det ska ge. Obs, viktig poäng med detta. Bara för att folk livear, eller bara för att folk gråter, behöver ju inte betyda att man har lyckats med sitt designmål. De kanske gråter för att de är jättehungriga och inte har sovit på flera dagar och du är en idiot. Så du kan inte, du bara, åh, de gråter, de mår jättedåligt, jag har lyckats med mitt politiska mål. Nej. Men det kan vara så. Alltså när man pratar med dem så ska man vara lite så här, hej, hur känner vi här? Liksom? Vad är det som pågår? Yes. En annan orsak varför man kan gråta efter ett live är att live är ju att vara på semester från sig själv.
Jag säger alltid att live är den enda sorten av mindfulness-träning som jag slår ut med. För man står ut med. För man måste vara jättenärvarande i nuet hela tiden. För att upprätthålla sig. Jag är den här trollprofessorn och jag måste bete mig på det här sättet. Jag ska komma ihåg att jag har det här kroppsspråket. Jag måste vara jättenärvarande. Att jag inte missar någonting som händer på livet. Och då är man ju närvarande. Så vi jobbar ju aktivt när vi livear för att inte tänka på vårt riktiga liv. Och då är det som att få en liten semester från sig själv. Och det behöver inte vara mer än 2-3 dagar kanske. Så kommer man ut och bara, men shit, jag hatar min man. Jag hatar mitt jobb. Och ibland så åker folk till Indien, ni vet, en månad och så kommer de tillbaka och bara, gud, jag har fått så mycket perspektiv på tillvaro eller på spa eller någonting sånt, vad de nu gör ute i verkligheten. Men jag skulle säga att man kan antagligen göra det snabbare på live, därför att man är längre borta från sitt vanliga liv på live. Och så plötsligt får man den här insikten. Mitt råd brukar vara, det kan vara så att du hatar din man, men det kan också vara någon form av konstig blid som pågår. Vänta några dagar innan du berättar det för honom. Men det är helt legitimt. Visst kan det vara så att man tar lite paus från sin tillvaro och bara shit, jaha, jag trivs inte så bra med mitt eget liv. Och det är också en jättebra orsak att sörja. Liksom. Det kan man gråta över och det kanske tar några timmar eller dagar förrän man riktigt får ordning på alla sina känslor. Och bara, men gud, det är därför jag är ledsen. Så alla de här orsakerna är helt okej orsaker att vara ledsen efter live. Och de är inte ett tecken på att någon form av psykologisk kollaps liksom närmar sig. Kanske kollapsar folks liv, men det behöver ju inte vara en dålig sak. Så när vi pratar om trygghet eller säkerhet i sociala situationer så menar vi ofta, får jag vara mig själv på den här platsen? Och det här är något som är extra viktigt att tänka på så här på spelkonventsmiljö där jag ofta känner så här, men nu är jag med mina människor, nu är jag med min stam, så nu kan jag vara mig själv. Och det finns någon form av trygghet i det som är så här total, fast jag inte alls känner det alla. Så känner jag så här, these are my people, här är jag hemma liksom. Och det har att göra med förväntningar på vilka vi är. Vi räknar med att vi alla har något gemensamt och sådär. Men det är också en del av det handlar om att alltså i och för sig här är vi också ofta med främlingar. Men i våra egna liv sådär. Så jag vet ju ungefär vem jag är och sen går jag till jobbet. Och där vet de ungefär vem jag är och sen beter de sig lite på det sättet. Så att, som att jag. De beter sig inte som att jag plötsligt är Göran Persson. Liksom, för det skulle vara väldigt konstigt. Så de beter sig som att jag. Och sen kanske jag kommer hem. Och så kommer jag till mitt barndomshem. Där har de lite andra förväntningar på vem jag är. Och då börjar man lite glida, förstår ni? Då är man plötsligt så här, wow, jag glider bakåt i min ålder och börjar plötsligt lajva den personen som jag var när jag var 14 lite grann. Och då får man kämpa för att vara sig själv. För att ens föräldrar kanske behandlar en som någon lite annan person än den jag är idag. Förstår ni? Lite samma mekanik händer ju när vi är på live såklart. Och alldeles särskilt om det är ett live och jag kanske inte känner de andra spelarna och så kommer jag in och bara boom och så har vi ett jättebra live tillsammans i de här fiktiva rollerna som fiktiva sociala relationerna och så kommer vi ut och jag har varit så här clownen hela tiden och i verkligheten kanske jag är typ superdeprimerad eller något sånt och sen så behandlar de mig som clownen hela tiden och då kanske jag blir så här, men shit, nu är jag jätteotrygg och det här är så konstigt och det känns underligt för jag vet inte riktigt vem jag är med de här människorna. Jag känner existentiell otrygghet i detta sällskap. Jag kanske har blivit drabbad av livet. Nej. Det är nog inte så att livet har liksom sabbat än, utan det är ju mer så här, det är en helt normal mekanism som händer när vi beter oss. Att för att vara oss själva så måste folk få liksom spela upp oss också i våra verkliga liv som den personen som vi är. Så att en ganska precis. Så det har vi egentligen pratat om. Det är obekvämt när det här händer. Så för att kunna vara mig själv efter livet, med människorna som jag precis har livat med, så kan det vara ganska bra att bygga relationer före livet. Jag vet inte hur mycket ni använder workshops i era lokala livekulturer som just ni spelar mest i. Jag kommer från Finland där man aldrig hade workshops överhuvudtaget, och för vi tycker inte om att leka med främlingar, väldigt konstigt när man livear det. Och typ också så här att så här, hålla på och larva sig eller så här, röra vid folk man inte känner, också mycket obekvämt på olika sätt. Men det betyder att man ofta efter livet hamnar i en sån hej hej situation liksom, när man inte riktigt vet hur man ska vara. Man kan ju använda workshops till massa jättebra speldesign för att bygga upp relationer och sånt för livet. Men jag skulle säga att det är bra att bygga in det i designen därför att man kanske tillåter spelarna att bli lite bekanta som sig själva först. Och man har möjlighet att träffas några gånger innan, liksom, åtminstone i spelgruppen. Så att människor känner varandra med sina riktiga namn och sånt. Då har de ju liksom en socialt sammanhang att återvända till efterlivet. Det här är faktiskt ganska bra design. Ibland är det inte möjligt. Ibland måste man kunna erbjuda ett spel där spelarna bara dyker upp och kan spela direkt. Och det är fortfarande en stark upplevelse.
Men då ska man vara medveten om att det här är en av de tryggheterna som det designbeslutet tar ifrån spelarna. Men det här gäller ju också lite åt andra hållet, det vet jag inte hur man ska lösa. För det är ju också så att orsaken till att vi vill hänga med livearna efter livet är ju att de vet vad vi precis har upplevt. Och när jag åker hem igen till människorna som vet vem jag är, så vet de inte att jag är nu den personen som jag var för 4 dagar sedan, utom att nu har jag också den här livsupplevelsen som jag precis hade, som jag aldrig någonsin kommer att kunna förklara för de här andra människorna utanför i mitt liv. Så då har ju den sociala obekvämligheten också i verkligheten. För bara shit, de beter sig ju som att jag är helt samma person. De vet inte att jag har klättrat upp i ett träd och också dött dramatiskt igår. Jättemycket. Och sen blev jag en demon. Eller sen förlorade jag min livs stora kärlek. Och det var ju inte på riktigt, men jag har ändå upplevt det. Och de bara beter sig som att ingenting har hänt. Och det är ju liksom en glitch åt andra hållet. Och då tror jag man får hänga mycket på Facebook. Det är ungefär svaret som jag har på det. Yes. Men ofta brukar vi ju ha liksom debrief eller någon form av derolling efter spelet. Det finns massor med jättebra kompetens kring olika processer som man kan ha för att folk ska prata efter livet. Men jag tror egentligen det som händer efter livet, kort sagt, är det här. Spelarna behöver lämna sina roller bakom sig och de behöver på något sätt tillsammans markera att de här fiktiva relationerna som vi hade, det samhället som vi just hade, de rollerna far dit och vi far hit och så kan vi bygga upp lite någon slags annan social dynamik mellan oss här ute i verkligheten. Den kan ju gärna baseras på vi har haft denna upplevelse tillsammans. Men var uppmärksamma på att om många har haft ett bra liv men alla inte haft ett bra liv, så det är helt hemskt att tvingas in i en roll där alla bara hej alla som jag inte känner, nu ska vi kramas för vi har ju haft en underbar upplevelse tillsammans. Ja, men ni 35 personer kanske har haft en underbar upplevelse, men de här 4 inte har haft det, så kommer de att känna sig så här: sluta krama på mig, era psykon, jag vill inte vara inne i er berättelse om att det här var fantastiskt. En del människor är från Finland och tycker ändå inte om att kramas. Så det ska man också ha respekt för. Alltså, så man kanske designen för hur vi ska vara vänner med varandra efter livet kanske inte ska bygga på att alla ska ligga i en hög. Jag ser era cuddle puddles, jag respekterar dem. För guds skull, tvinga mig inte att delta. Jag var jätteobekväm. Jag försökte efter ett live ganska nyligen. Och det blev så här jobbigt för alla, för jag var så här. Men det går inte. Jag behöver en annan metod. Jag behöver något annat som vi kan göra tillsammans efter livet. För att det där funkar inte på mig. Och det är ju också efter livet. Också allt det som man designar som ska hända efteråt. Där ska vi också kunna opta in och opta ut utan att den sociala kostnaden blir för hög. Yes. En annan sak som också händer efter livet är att det är då som spelarna kommer överens om vad som hände på livet. Och det är väldigt ofta då som spelarna kommer överens om, var det här ett bra live eller ett dåligt live? Var det här en bra upplevelse eller en dålig upplevelse? För det vet man inte när spelet är slut. Det vet man först när alla har pratat lite med varann. Nu om man är en smart speldesigner som intresserar sig för sitt eget renommé i miljön. Och de som inte gör det, som påstår att de är helt ointresserade av det, ljuger antagligen. Då designar man ju inte bara livet, utan man designar jävligt noga vad som händer efter livet. Så att alla har möjlighet att prata med varann. Så att man kan, alltså om man är lite, det här låter manipulativt, men om man är, alltså alla vill ju ha en bra upplevelse, så hjälp dem för guds skull att sortera sina erfarenheter på ett sätt så att upplevelsen blir bra. Och tvinga inte dem att krama som de inte vill, och låt dem krama som de vill, och bygg in för det. Då kommer de att säga efter att det var en fantastisk live-upplevelse. Kanske när spelet tar slut så kanske de är så här, nej, och 4 timmar senare då bara, bästa livet någonsin! Det här händer jätteofta, om man är ärlig med sig själv, så händer sånt extremt mycket, för allt det där är en del av upplevelsen. All right. Okej, nu har vi pratat om, tror jag, alla de sociala sakerna. Fysisk säkerhet. Det här kan ni, så jag tar lite kort. Det finns bara lite nya poänger som har kommit för att vi numera lever i en internationell miljö. Yes. Maslows behovstrappa längst ner, jättebra om man inte dör. Och man behöver också bajsa. Om man bara lajvar med människor i sin egen spelförening som alltid har lajvat på samma typer av live tillsammans, så har de en ganska bra uppfattning om vad de fysiska förutsättningarna är. Genast när det börjar komma människor från en annan del av landet eller till och med ett annat land, så har de ingen aning. I Norge på sommaren så är det varmt. Utom om livet är uppe på ett berg, då är det kallt. Om de danska livearna kommer till Koikoi och säger jag har en filt, jag ska sova på en filt, så kommer de att frysa väldigt, väldigt mycket. Och ingen av arrangörerna kanske kommer ihåg att berätta för dem. Eller kanske de har berättat och de inte har trott. För det är också väldigt vanligt att spelare bara, det är fine, jag kommer att klara mig. Om man märker att spelarna är lite så här, då ska man ta med några extra sovsäckar. För det är så dumt om de inte kan spela för att de inte har fattat att följa instruktionerna. Om jag har inte varit på live i Palestina än.
Men jag gissar att deras somrar är varmare än våra somrar. Jag har däremot vuxit upp i Helsingfors och det betyder att alla människor som jag känner, jag vet inte riktigt hur, för jag kommer inte ihåg att någon någonsin skulle berätta det för mig. Jo, kanske mina föräldrar ändå gjorde det. Så om man dricker alkohol på vintern i Finland som tonåring, så finns det ett sådant tal som alla vuxna hela tiden har, som är så här. Om du är full på vintern utomhus, ni kanske också har hört det här beroende på vilken del av Sverige ni är ifrån, och man känner att man vill lägga sig i snön lite grann för att vila bara lite grann, så är det förbjudet. För om man somnar i snön så vaknar man inte igen. Och det här vet man för att man är uppvuxen i ett land där det finns snö och man kan dö av att vara full på vintern. Och man behöver inte vara jättefull för att dö på vintern av detta. Nej, men det här vet folk faktiskt inte som kommer från till exempel, ska vi säga, London. Alltså det behöver inte vara något exotiskt. Man behöver inte komma jättelångt borta ifrån för att bara inte ha den här kunskapen med sig i kroppen. Och det här är ju ingenting, vi går inte ut och säger att våra lajvar är så här. Det är minus 20 grader, det betyder att ni måste ha vinterkläder på er. Kom ihåg långkalsonger, kom ihåg ull, kom ihåg lalala, så här funkar det med fiktionen. Alltså vi gör ju inte, folk fattar ju det själva. Men folk fattar inte det själva mer. Alltså om ni, och särskilt om ni vänder er till en internationell publik, jätteviktigt att vara extremt, extremt tydlig med det här. Våld, action, scener, riktig alkohol och så vidare ökar självklart riskerna. Det får man ju ha med sig om man bestämmer sig för att, så att sånt ska finnas på livet. Men den stora risken som med konvent också verkar faktiskt vara sjukdomar. Vi verkar vara superdåliga på att tvätta händerna och allmän hygien. Och det är ju det som egentligen liksom kostar mest i arbetsdagar för samhället efter olika typer av live. Och sen så har vi också det här med, det jag kallar för world overlap, alltså att resten av världen har en tendens att inte alls respektera att vår fiktion inte är på riktigt och sen vill de bara köra där med sin bil eller komma med riktiga poliser bara för att vi har haft en liten demonstration utanför amerikanska ambassaden i Stockholm och sådär. Nej, men det får man ju tänka på liksom. Det här skapar ju situationer som är farliga på riktigt och beroende på var man befinner sig kan de vara jättefarliga eller så här, det politiska läget kanske har ändrats sen man senast var ute med ett liksom BB-gun på stan. Det ska man ju komma ihåg, att folk blir ju faktiskt skjutna. Alltså, ni vet, det är helt sjukt att vi måste prata om de här sakerna, men det är viktigt att ta ett, liksom, zooma ut och tänka så här, vad är det jag håller på att arrangera och vad är de riktiga riskerna? Vad ska vi kalla physical pressure då för på svenska? Vad säger ni? Fysiskt... Belastning. Belastning är ganska bra. Fysisk belastning, okej. Okay. Fysisk belastning, till exempel hunger, köld, smuts och sömnbrist är totalt legitima delar av livet, live-designen. Men att ha lite fysiskt tryck, till exempel att vara lite hungrig, är ett bra sätt att simulera att vara mycket hungrig. För allt det andra som jag har sagt tidigare för en timme sedan, det är fortfarande sant. Om man är för hungrig kan man inte lajva. Man kan inte lajva hungrig heller, utan då är det bara man själv som är hungrig. Så man måste vara lite hungrig för att kunna lajva att ens roll är jättehungrig. Man får vara lite obekväm för att kunna lajva att man är jätteobekväm. Och det här måste vara ett aktivt beslut, ett aktivt val av arrangörerna. Det vill säga, utsätt inte dina spelare för fysiskt tryck på grund av inkompetens eller dålig planering. Och det är ju de vanligaste orsakerna. Också spelarna måste kunna aktivt välja. Och här så är den här förhandsinformationen liksom jätteviktig. Och det här med förväntningar som jag nämnde i början, det är nästan ännu mer viktigt. Och nu pratar vi inte bara om köld och sånt. Ni kanske har så här oväntade designbeslut. Till exempel, det finns, och då kanske ofta så när man har gjort så här oväntade designbeslut så kanske man vill hålla det hemligt. Så till exempel så finns det ett ganska berömt spel som heter Luminescence som bara har arrangerats en gång för det är väldigt jobbigt att arrangera. Och man har, det byggdes som man har 800 kilo mjöl. Så man häller ut på golvet i ett rum och sen har man lite teaterbelysning och sen så lajvar spelarna i sina underklädda cancerpatienter. Och det är jättefint och vackert och alla som har spelat det här den enda gången som det har körts i Finland i samband med ett knutpunkt för jättemånga år sedan, 10 år sedan någonting, säger att det här var en väldigt stark spelupplevelse. De hade hållit det här mjölet hemligt, men av säkerhetsskäl så stod det så här på live-presentationen: du kan inte spela detta live om du har astma. Idag kanske vi också skrev något så här glutenallergi eller någonting sånt. Men det var, så jag har astma så jag kunde inte anmäla mig till det här spelet och jag visste ju inte varför så jag var så här, fan, jag vill spela live. De bara, nej, går inte. Och sen efteråt så sen jag fattade, jag hade ju kanske dött där. Det var för mjöligt i luften liksom. Ibland måste man vara extremt konkret.
Så till exempel om man har en science fiction-värld där alla bara äter nötter, så måste man berätta det för spelarna, för en del är nötallergiker. Men ni fattar grejen. Och så är den roliga överraskningen, igen, inte, för ofta är den roliga överraskningen ofta dålig design, för att om spelaren blir för överraskad så kommer spelaren inte att kunna livea. Så att om man gör en så här intressant designval att ha riktiga tigrar på livet eller någonting sånt. Så igen, så jag tänker inte förbjuda det, men informera nu för guds skull spelarna i förväg om det här. Ibland kommer spelaren, kören och spelarna tillsammans komma överens om att de vill designa för en jättestark fysiskt tryck, kanske ett starkt psykologiskt tryck, och inte ha några opt-out-mekanismer överhuvudtaget. Och det är en jättebra idé, tycker de. Det är det inte. Jag kan säga med så här, det här står, they are probably truly deeply wrong. Jag skulle kunna säga med ganska stor säkerhet, av alla lajvare som jag någonsin har mött kollektiv erfarenhet, det här är en jättedålig idé. Och nu kanske ni säger, när vi var 17 gjorde vi minst andra lajvet och det blev jättebra. Kanske, kanske inte. Kanske blev jättebra för att ingen dog. Men det hade, nej men så här, det kanske inte var en så bra idé faktiskt. Det kanske var en jättedålig idé. Okej. Okay. Ibland kommer spelare och arrangörer tillsammans komma överens om att det är en jättebra idé att ha sjukt mycket fysiskt tryck, psykologiskt tryck, men med opt-out-mekanismer. Och då är det okej, okay, tänker de. Nej. Alltså, det beror på vad man vill uppnå, men oftast så är det inte värt. Liksom. Oftast är det fortfarande en jättedålig idé. Här är den stora kontrollfrågan, så här, vad handlar det här spelet om? By the way, jag tycker generellt att om man arrangerar ett live överhuvudtaget och man inte kan besvara frågan vad handlar det här spelet om egentligen, så är det antagligen ett dåligt live. Men framförallt så när man måste ju ha någon form av ryggrad i sin design, så här, vad håller vi på med här egentligen? Vad är det vi vill åstadkomma? Det kan vara så här, vi vill åstadkomma typ en kul fest för våra närmaste vänner i roll. Totalt legitim orsak. Men det kanske är så här, vi vill skapa ett live som utforskar så här de fysiska gränserna för någonting. Ja, men okej, okay, då kanske det är legitimt. Men om det spelet inte handlar specifikt om så här fysisk utmattning, så är det dålig design. Då finns det liksom ingen orsak, för då gör det så här liveandet sämre. Yes. Och det här hänger ju både ihop egentligen med intensitet och simulation level, för att de fysiska grejerna liksom växlar mellan de målen. Men jag tänkte bara nämna lite om simulationsnivån igen. För särskilt där vi brukar konsekvent alltid på live simulera saker är ju när det handlar om risk eller fara. Typiskt våldsamma interaktioner, fysisk intimitet, typ sex. Och övernaturliga skeenden, sånt som flygande och osynlighet och sånt som är jättesvårt att göra så att säga på riktigt. Specialeffekterna blir ju bättre, får man nog säga. Nu det kommer jätteintressanta saker från den ryska livekulturen. Och nu menar jag inte så där, vi ska slåss med blankvapen utan säkerhetssystem, som de också håller på med ibland. Men utan mer så här, vi har jätteintressanta Arduino-lösningar för magi. Sånt kommer ju liksom. Så ibland så, vi kan göra mer och mer liksom övernaturliga grejer med mindre och mindre risk. Men fortfarande så här, kasta eld på varandra. Alltså ni vet, den typen av saker kommer alltid vara farliga. Flyga med någon slags harnesk. Men jag antar att vi skulle kunna göra wirefighting flygande på live. Men kanske inte värt riskerna. Å andra sidan, om man får möjlighet för guds skull göra live. Ni vet, det är svårt. Men det viktigaste att komma ihåg, särskilt när det gäller konflikten, är adrenalin är på riktigt. Alltså adrenalin är på riktigt. Och den där hamsterhjärnan är snabbare än livearhjärnan. Och det betyder att ibland om man utsätts för en riktig farosituation, så kommer man till exempel att slå någon väldigt hårt med knytnäven. Människor som jobbar i spökhus på Tivolin rapporterar om detta. Det är inte med vilje, det är inte för att de tycker det är dåligt spöke. Det är för att de reagerade innan de hann fatta att det inte var på riktigt. Vad kan man göra som arrangör? Kanske inte ha såna här grejer i sitt spel. Eller Eyes on the Fight åtminstone. Se nu till att alltid, om det pågår saker som har liksom risk inbyggd, håll off-game ögon på situationen. Så att man, någon som inte är i livet och liksom kan ryckas med, kan gå in och bryta om det behövs. Jättefarligt om det är huvudarrangören. För det finns en grej med huvudarrangören som bara, åh min gud, min vision har blivit sann. Och det är typ ett mindset där man inte går in och bryter då som man borde. Utan det kanske ska vara typ någon helt annan person som har sovit den senaste månaden som ska vara där. Ja, och så ska vi komma ihåg alltså med pyroteknik till exempel, så själva simulationen kan skapa fara. Där var en annan typ av lösning inte hade skapat fara. Så ibland om man vill ha en låg simulationsnivå, man bara okej, men eld kommer att representeras av eld.
Ja, men då ökar man ju faktiskt farlighetsnivån. Alltså, det här får man välja lite hur man vill göra det. Men det som jag var inne på lite just, det här är ett riktigt seriöst problem som vi som community inte har lyckats lösa. Jag menar, vi alla har inte lyckats lösa det här så mycket. In-game escalation, alltså att spelargruppen tillsammans under spelets gång liksom hetsar upp varandra. Alltså på ett bra och konstruktivt sätt. Man bara, vi är så trygga tillsammans, vi kan göra vad som helst, mera. Eller sen så rycks man liksom ner i stunden och ballar ur lite grann. Det finns ett gammalt så klassiskt exempel från något av de där 20-tals liven från slutet av 90-talet. Där de där här i Sverige, som jag inte har spelat för jag bodde inte här då. Där när jazz-zombierna liksom anföll upp för trappan så fick folk lite panik och kastade en soffa på dem. Vilket sådär. Det fanns också, jag har också hört i samma kampanj att det fanns ett flammande svärd som de inte riktigt hade tänkt igenom, så en helde typ den där tändvätskan över svärdet och ner på hela sin arm medan en annan liksom tände det. Det finns många så här, många sätt att gå fel. Men det var ju en sån här, alltså soffgrejen, det var ju inte designen att man bara så här, i det här livet så kommer vi att simulera soffkastning genom soffkastning. Utan det är ju bara någonting som händer, förstår ni, i stunden. Jag spelade på ett live som heter Delirium i Danmark som utspelade sig på ett mentalsjukhus och var jättefint. Och ganska, som handlade ganska mycket om så här, liksom symboliska konflikter av olika slag. Och också en del aggression mellan rollerna, väldigt lite i och för sig. Men vi hade workshopat jättemycket att vi skulle använda en metod som heter Ars Ordo. Som är en slags så här, fin version av arga leken. Så att det handlade om att ha ögonkontakt. Och sen så liksom genom fysisk liksom att göra sig stor och skrika. Så har man tävlat man tills någon viker sig. Och det är ett sätt att ett väldigt bra simulationssystem för att ha fysisk aggression i ett live utan att överhuvudtaget faktiskt röra vid varandra. Och sen kan man stötta på olika sätt genom att de andra rollerna ställer sig bakom den som de tycker ska vinna. Och så otroligt snyggt och beautiful design. Jättebra. Har använts på massor med live. På det här livet, och vi hade övat det jättemycket. Typ första halvtimmen så är det några personer som står och skriker åt varandra och så är det en som knuffar till den andra. Och alla bara, jaha. Och så bara. Och sen från den stunden framåt så använde ingen Ars Ordo i livet för att vad fan, vi var ju så trygga med varandra. Vi hade workshopat jättemycket, alla tyckte att så här, vi var bara vad vi nu var, 30-40 spelare. Så det är lugnt, we've got this. Alltså det hände ju ingenting, men det här är jättedåligt. Och så här, i efterhand, så, det finns en stor konflikt om det här, för jag har sagt 1000 gånger till arrangörerna att ni borde ha kommit in och brutit i den stunden. För de hade ögon på, de sa det. Och de bara, ja men ni är ju vuxna människor, ni får bestämma själv. Jo, faktiskt. Alltså, och det är så här, vem som helst av spelarna borde ju ha brutit i den stunden. Vi hade brutit mekaniken. Så här, ingen bröt. Jag vet inte riktigt hur man löser det här, faktiskt. Men det är bra att veta som arrangör att det kanske inte är ditt fel, men det är fan ditt ansvar. Så om det här händer och någonting går åt skogen och du inte bröt, då var det ditt fel. Det var ganska i början av spelet. Det var liksom ett interlinärt spel. Så timelinen var helt uppfuckad ändå. Det hade inte kostat någonting att bryta. Så vet ni vad? Nu går vi tillbaka till början av livet och så gör vi det här så som vi kom överens. Det hade man kunnat göra, det hade kostat dem 30 minuter. Men det valde man att inte göra. Och jag fattar varför de valde det. Och de kanske inte tyckte det var en big deal, det var ingen big deal, det var bara en knuff. Det var bara det, det som hände i rummet, vilket man aldrig ser från utsidan, var att alla spelarna bara, okej. Okay. Men det är en bra fråga, alltså kontrollfrågor är en för sig själv. Så här. Finns det någonting i min speldesign som uppmuntrar rollerna, eller spelarna till att eskalera? Finns det någonting i det fysiska rummet som uppmuntrar dem att eskalera? Och om det händer, kan jag förhindra det? Kan jag kontrollera det? Kan jag stoppa det om det är? Yes. Okej, okay. Den allra viktigaste saken som man kan göra för sina spelares fysiska trygghet och också för livets kvalitet är att se till att folk sover. Eller med andra ord, kanske hacka machokulturen kring sömnbrist. Och det här är ett jätteproblem, jätteproblem i det här communityt. Därför, det är så många andra problem som vi har att göra med det här också. Live-arrangörer får ju inte betalt generellt. Eller om de får betalt så får de någon sorts hånfullt liten summa betalt. Så live-arrangörer får betalt i uppmärksamhet, cred och kärlek och respekt. Och en av de sakerna som vi respekterar jättemycket i vårt community är människor som jobbar hårt för andra. Och en av de sätten som man kan demonstrera hur hårt man jobbar är att inte sova på nätterna utan jobba dygnet runt fram till att livet börjar. Och ett sätt som man kan visa sin respekt för livet och hur bra livet är och hur pepp man har det och hur roligt allting är att livea dygnet runt och inte sova när livet pågår. Och det här är liksom faktiskt extremt destruktivt och farligt. Alltså på riktigt farligt.
Och jag tror att många farosituationer och många dåliga beslut som händer på live är direkt kopplade till sömnbrist. Så det är ju inte så här, alltså om vi säger att live är farliga, så åh, det händer farliga grejer på live eller folk har farliga reaktioner på live. Ganska mycket av det handlar faktiskt exakt om det här. Men alltså, det här kan ni slå upp själv, för det här är en 3 timmars föreläsning i sig själv. Men det är så här, vetenskapen säger att sömnbrist, och det är alltså den här den typen av sömnbrist som man kan få på, låt oss säga, några dagar långt live. Det behöver inte vara längre än så. Om man sover väldigt lite. Man blir dålig på att göra beslut. Eller man gör dåliga beslut snarare. Man får alltså en dålig bedömningsfråga. Man får en dålig koncentrationsförmåga, vilket går ut över rollspelandet i sig. Man blir dum i huvudet, vilket leder till dålig problemlösningsfråga. Vilket, till exempel om det är ett mysteriespel som du har gjort. Om det är ett svårt mysterium så kommer du att skada ditt spel. Om du har ett väldigt lätt mysterium så är det bra, för då fördummar du spelarna till din egen nivå. Men alltså, för här, ärligt talat, på det stora hela inte så bra. Också för att om det finns något problem med din design eller med det praktiska som spelarna behöver lösa, så kommer de att stå där som fån istället för att lösa. Alltså ibland när man tänker sig, men varför är de här människorna helt inkompetenta? Kan inte de hämta sitt toapapper själv? Så är det kanske så här för att de har ingen problemlösningsförmåga kvar. Och då ska du göra allting för dem istället. Så det är också en dålig användning av spelledartid. Man kan hallucinera av sömnbrist om man inte sover alls, vilket leder till djup förvirring. Det tar väldigt lång tid att återhämta sig från sömnbrist, vilket betyder att man kommer att må dåligt efter livet. Och sen kommer man att säga, åh, det här livet fuckade upp mig för jag mår dåligt. Nej, det kanske är också så att du inte sov. Skyll dig själv. Men som spelare så får man aldrig säga skyll dig själv till sina spelare, för det är inte ditt fel, men det är alltid ditt ansvar. Eller hur? Och sen så blir folk emotionella och ledsna av sömnbrist. Så ganska mycket av det där gråtandet som jag hade på den här sliden det tidigare kanske handlar om att folk bara inte har sovit så mycket. Och nu så får de äntligen slappna av och sluta koncentrera sig. De har varit så koncentrerade i 72 timmar eller någonting. Och sen när man får släppa sig, bara... Jag gör så när jag lämnar intentor ibland. Alltså, det är så. Så jag skulle säga att det enskilt viktigaste man kan göra för sina spelare är att designa sitt spel så att det finns plats för sömn och liksom möjlighet till det på något slags bekvämt. Någorlunda bekvämt sätt. Det betyder också att om sömnbrist ska vara en central del av designen, så ska sömnbristen, så kan livet inte vara längre än typ. Alltså det får inte pågå mer än ett dygn, ett och ett halvt dygn, något sånt. Och gärna så ska den natten då man vakar kanske ska vara fredag, lördag och inte lördag, söndag, för att man fuckar upp människors vardagsliv om de har någorlunda normala arbetstider. Det här hänger ihop med det som heter psykologisk säkerhet förr i tiden. Jag tycker inte om att prata om det här. Jag tycker det är en idiotisk term. Och den viktigaste orsaken till att vi inte ska prata om psykologisk säkerhet i live-sammanhang är att det finns ingen psykologisk fara överhuvudtaget med live. All vetenskap hittills, och vi har ju en sån, ja, men låt oss säga 30 år av faktiska konkreta erfarenheter. Jag menar inte så att det finns ingen forskning, för nej, det finns ingen forskning på psykologisk säkerhet på live. Det är klart att det inte finns, men det finns extremt mycket erfarenhet. Och så vitt vi kan bedöma så finns det noll dokumenterade fall av att live har förorsakat mental ohälsa. Ett undantag följer. Dessutom så finns det, jag har en liten känd där, för en gång på typ Knutpunkt pratade jag på lunchen med en person som hade beskrivit ett case som var typ ganska övertygande. Men jag har glömt alla detaljerna, och dessutom tror jag att det var en person som hade blivit tvingad att live lite mot sin vilja i skolmiljö. Och till och med det tror jag faller in under kategori 2. Som är att live skulle kanske kunna hypotetiskt trigga, liksom, om man har psykisk ohälsa, liksom, som alltså om man lider av det här från början, eller man har liksom en underlying condition, det vill säga man är den sjuk från förut, så kan det absolut vara så att någonting som händer på ett live eller en stark reaktion på ett live skulle kunna tänkas fungera som någon form av trigger. Så är det ju med väldigt mycket i livet, men självklart finns live på den listan då för människor som lider av psykisk ohälsa. Jag har ganska mycket psykisk ohälsa i min familj, så jag är liksom väldigt intresserad av de här frågorna. Och det viktigaste att ha i åtanke där är ju att risken för att folk ska må dåligt och också så här trigga liksom seriösa problem är ju extremt stark i kombination med fysisk press av olika slag, framförallt sömnbrist är ju den stora boven här. Och den andra stora riskfaktorn är att folk glömmer att ta sina mediciner. Alltså att folk som är medicinerade och mår jättebra har inget plötsligt. När man har rutin så tar man borstar tänderna och så fixar man med sina kontaktlinser och så tar man sitt p-piller och så tar man sin psykofarmaka typ. Men sen när man på live och plötsligt så borstar man inte tänderna förrän typ följande eftermiddag klockan 15 eller inte alls förrän kanske nästa vecka måndag typ. För att man hade en tandborste, men det var nu inte riktigt läge. Och sen kommer man bara inte ihåg.
Och det är ju liksom inte av illvilja mot de andra spelarna eller mot sig själv, utan det är sånt som händer. Och det kan självklart hända, det får man ju liksom, det får man ju på något sätt designa för. Men det, alltså så här, man kan ju inte heller utgå ifrån att alla ens spelare har psykisk ohälsa. Eller man kan, om man är jätteinklusiv så kan man faktiskt göra det. Men det här är ju på något sätt den personens, de ska ju veta om sig själv. Att, alltså, eller vi, alla vi som äter medicin regelbundet behöver ju veta om oss själva att det här är något man behöver komma ihåg. Men live i sig förorsakar alltså inte psykisk ohälsa. Så det tror jag är bra. Undantaget följer då snart. Men det kan man ju säga att om man då har vänner, vilket igen statistiskt de flesta av oss har, och vi vet ju rätt ofta så, alltså, det är en underbar sak att vi lever i ett samhälle idag där det inte är fullt så stigmatiserat som det var förut att leva med psykisk ohälsa. Människor gärna talar om det. Så är det ju schysst om man lever med sina vänner att vännerna är lite uppmärksamma. Och det här är ju inte en arrangörsfråga, det här är ju en medmänniskofråga. Att man är lite uppmärksam på folk som man känner och tycker om eller inte tycker om. Och säger, men hur mår de egentligen? Ja, personligen har varit bra jättelänge, men när jag var så här mellan 21 och 25 kanske så blev jag ofta depression och var lite så här liksom hypomanisk ibland och alltså hade det inte så jävla bra. Och vid några tillfällen så kände jag att jag borde kanske fan inte ha liveat. Eller så framförallt så borde jag inte ha supit på festen efteråt. Att jag betett mig på så här dåliga sätt som jag känns för idag. Så här, varit taskig mot folk och sånt som inte känns okej och som jag fortfarande liksom har så här dåliga känslor för. Och det hade ju varit schysst om någon hade känt mig eller kunnat säga åt mig så här, men ska du verkligen göra det här eller ska du verkligen dricka eller något sånt. Och kanske jag hade sagt ja, det ska jag minsann. Men kanske jag hade sagt nej, ja okej, kanske jag ska låta bli. Men jag har tänkt på det väldigt mycket efteråt. Jag tror att det är så här, att åka på livet var aldrig problemet. Men det fanns ju liksom saker i den sociala miljön runt och just de här liksom dygnsrytmproblemen och det där som jag inte då var så bra på att hantera själv. Så kanske kan man säga, kanske man inte ska uppmana folk att inte spela typ, eller inte göra vissa typer av intensiva erfarenheter om de, när de är sjuka. Men ärligt talat, vi vet så lite om det här. Det kan till och med vara så att folk mår bättre av att åka på live. Alltså det, så vetenskapligt sett så är ingen vet. Ingen vet. Det kan vara så att det är bättre till och med. Så det här är inte jättemycket en arrangörsfråga, men jag måste ändå säga det här för att liksom, och väldigt många professionella psykologer håller med som verkligen förstår live CS, men det finns verkligen ingen risk på det området. Men, och nu kommer undantaget, live förorsakar i många dokumenterade fall psykisk ohälsa, primärt depression och utmattningsproblematik i live-arrangörer på grund av fysisk stress och ekonomisk stress. Jag önskar att jag skämtade, men fan, jag känner ganska många arrangörer av stora live som har varit tvungna att sjukskriva sig efter. Och då är det ju så här, ja, men man pluggar heltid eller man jobbar heltid och man har ett live och man har precis gift sig och, eller man har små barn hemma eller någonting sånt. Och det är bara för mycket, det finns inte så många timmar på dygnet. Och sen vill man så himla mycket och man brinner för sin grej. Jag tror det här är samma med människor som arrangerar fotbollsturneringar eller jobbar i diakonin. Alltså det kan vara massor med olika saker som är liksom krävande. Det är ju inte live i sig, men det är viktigt att komma ihåg. Att igen, så arrangörskulturen som vi har är otroligt destruktiv. Vi är inte bra på att hjälpas åt. Vi är inte bra på att stoppa varandra från att jobba ihjäl oss. Och när vi väl har committat till ett projekt så är det ganska stigmatiserat att ställa in ett live, trots allt. Vi bara, nej, men det ställs ju in live hela tiden. Ja, men om vi är helt ärliga med oss själva, hur bra är vi verkligen på? Alltså, om en arrangör ställer in, hur många gånger får man ställa in och fortfarande få spela det till sitt följande projekt? Är det mer än en? Ja, får man ställa in 2 gånger på raken? Ja, får man ett tredje live då? Tveksamt alltså. Det här måste vi lösa i vår kultur. För att det finns farliga konsekvenser av det. Okej. Okay. Ja. Jaha, ja. Nej. All right. Nu kommer vi till lite så här sammanfattningsgrejer och sånt. Det viktigaste som jag har sagt idag är, det kommer lite andra grejer också, men det här är nu det viktigaste, därför kommer det en kärna. Alla live behöver någon form av metod för att stiga ut ur det pågående spelet. Det behöver inte vara en metod för att bryta ett spel, så här, nu ska vi sluta spela, det är ju också kanske ibland är det bra att ha. Men det viktigaste är att man kan stiga ut ur spelet, pausa spelet på ett eller annat sätt och gärna fortsätta. Ibland behöver man pausa scenen som involverar andra, ibland behöver jag bara personligen ta en paus. Det behöver man göra av alla orsaker som har att göra med opt-in och opt-out som vi pratade om i början. Men dessutom kan det finnas andra saker. En spelare kan bli sjuk. Någonting händer i deras familj så de ringer till arrangören. De är tvungna att komma därifrån. Det kan vara så att du har ett spel där
vissa roller, när man ibland går in i en blackbox och spelar flashback-scener. Ja, men om det är omöjligt för rollerna att ta sig ur situationen, så kan de aldrig ta sig till blackboxen. Alltså, det måste man ju designa för. Och så är det här med att vampyren måste kissa. Eller alltså spelaren måste kissa fast vampyren inte kissar. Och då måste det vara möjligt, rent fysiskt, att stiga ut ur fiktionen för att gå iväg och kissa och sen komma tillbaka och vara odödlig igen. Så den magiska cirkeln, som är alltså tid- och rumsgränsen runt in själva spelets liksom pågående fiktion, behöver vara lätt att stiga in och ut från. Och sen, dessutom är det väldigt bra om man också har metoder för att kunna på ett eller annat sätt stiga ut ur det pågående spelet medan man fortfarande är inne på liveområdet, så att säga, oavsett om det är ett rum eller en skog. För att bara kolla in med varandra och känna så här, leker vi fortfarande? Vill jag fortfarande vara här? Vill vi fortfarande vara här? Om den förhandlingen är omöjlig att hantera, då kan vi aldrig riktigt lita på varann. Vi behöver inte gå igenom olika klassiska regler för att de är så kända i denna miljö. Men jag ska säga några saker till. Ibland vill spelare inte bryta spelet eller pausa spelet. Vi ska sluta prata om att bryta spelet. Det låter som att man har sönder det. Spel blir ju fan bättre av att man pausar dem. Men ibland vill spelarna inte pausa spelet eller lämna en situation. Och vi har talat lite om några av orsakerna, det som har att göra med liksom grupptryck och sånt. Men ibland så är det för att man är jätteintresserad av vad som händer. Man är nyfiken om plotten. Man vill verkligen veta vad som händer härnäst. Och man vill inte lämna, fast man känner att man kanske borde bryta, så vill man inte bryta. Och det är ju ett problem. Och det vet jag inte riktigt heller hur man ska lösa, ärligt talat. Men jag tror att det kan vara bra att påminna sina spelare om att de flesta live som vi spelar så innefattar faktiskt någon form av förhandling ändå. Eller så här, oftast så går man ju åtminstone och kissar, och det gör man oftast inte i roll. Och spelet blev fan inte förstört av att du var borta och kissade. Det var inte så att du kände så här, nej, jag har missat allt. Liksom. Och om man behöver ta en liten sån health check för att vara med sig själv en stund och gå ut i ett off-live-rum och dricka en kopp kaffe och sen komma tillbaka och live, det är faktiskt inte konstigare än att gå på toa. Och jag tror att om man kan hålla den dramatiken på den nivån så är det jättebra. Specialfall, ni som jobbar med EduLARPs, alltså ni som jobbar med live där era spelare är tvingade att delta. Jättekomplicerat. Hur jobbar man med att välja bort deltagandet när eleverna är tvingade att vara där av sin lärare? Igen, det här har jag inget bra svar på, tyvärr. Och allt det här har vi pratat om, så det kan vi hoppa över. Jag tycker om den här lilla praktiska regeln. Vi livear i första person. Jag gör det här. Jag är president Wonderhorse. Men vi debriefar i tredje person. Wonderhorse gjorde det här och det här. Presidenten gjorde det här och det här. Det kändes så här, på det här sättet. Eller jag tycker det skulle vara intressant om det här skulle hända i livet för presidenten som är jag. Liksom. Det hjälper, alltså om vi bygger in en sån social regel i hur vi interagerar runt livet, så hjälper det faktiskt spelarna otroligt mycket, trots att det är en super simpel grej, att separera sig själv och rollen och bygga in en kultur där man hela tiden kan stiga ut utan att det liksom är jobbigt. Yes. Det här är väl typ sista grejen, för att sen kommer organizer safety som jag redan har pratat om. Vi ska börja prata om community safety och eller miljösäkerhet, eller vad ska jag säga. Din livemiljö är såklart din lokala förening och de som du livear med och de vars live du åker på. Liksom. Men det är också alla vi och alla i världen som har internet som googlar på sådana ord som LARP. Vi representerar liksom alla varann. Och det är värt att tänka på så här, hur vi uppfattas i offentligheten och hur våra fotografier kommer att uppfattas utanför kontext. Liksom. Så här, vad er arbetsgivare om 12 år kommer att tycka när de ser fotografier på er eller era spelare i olika situationer. Och så här. Det här behöver vi prata om mycket mer än vad vi gör idag. Vi har inte sett stora säkerhetskonsekvenser av det här ännu, men det kommer att komma alldeles säkert. På samma sätt som vi kommer att se liksom, tragedier som beror på att folk inte har sovit och sånt. Alltså, vi har varit ganska förskonade. Inget hemskt. Eller väldigt få riktigt hemska saker har hänt nu i livemiljön. Men vissa saker som vi gör är inte så bra. Vi tar kanske inte hand om varandra så mycket som vi borde. Och det finns konsekvenser. När vi klantar oss så får vi mindre resurser, mindre offentlig respekt, mindre tid av våra partners som inte kanske är liveare, mindre pengar, mindre
respekt i offentligheten. Ja, och sen vågar folk inte spela med varandra, och det skulle vara jävligt sorgligt. Jag skulle vilja sluta med något positivt, men det kan jag liksom inte göra. Och det här har vi pratat om, det är så här jättedåligt, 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 aj, jättedåligt. Jag stannar bara här. Tusen tack för att ni har lyssnat. Shit vad ni var koncentrerade. Tack. Nu kan du ta datorn för min del, så kan vi ta frågor, om någon har frågor. Klockan är också en miljon, så jag fattar verkligen om ni inte har frågor. Vi kan ta den där, så kan vi ta. Det är ingen direkt fråga, men när vi har jobbat på liveverkstan så har vi det här edulorp-problemet liksom, med att vi har elever som kommer dit och inte har valt att vara där, utan är där som en del av deras lektioner. Liksom. Och då har vi alltid gett dem möjligheten att inte vara med på själva livet. Nej, för det har hänt att elever inte, att det dyker upp. Liksom. Men vi försöker få dem att vara med på workshopparna. Innan dess. Inte en tvingande, men att de åtminstone är liksom med och deltar i någon form passivt i alla fall. Liksom. Och då brukar de oftast bli, även om de har protesterat mycket och varit väldigt emot tidigare, så brukar de vara med, ganska sugna på att pröva och börja spela då. Och även om de har en väg att så här, ja, men du kan gå, man du brukar säga så här, du kan gå off efter 5 minuter. Men det brukar de inte göra. Så har man lite lurat dem fram till att vara med spelstart och sen så kanske att börja spela, så är det inte så himla svårt. Det är riktigt. Faktiskt, det är en väldigt bra idé. Nu vet jag inte hur mycket ni hörde, men idén är alltså att man kanske kan övertala till exempel elever i en skola att vara med på workshopen åtminstone. Och säga så här, men det är lugnt, du kan live 5 minuter, sen kan du sluta. Då kommer många vilja pröva ändå, för det är safe, man har en out. Jag skulle vilja säga att det där är ju dessutom ett knep som vi vet fungerar, för ganska många av oss lider ju av någonting som jag vissa kallar det bara för pre-larp. Alltså så här, den djupa ångesten. Så här, en vecka eller 5 minuter för ett live, när man bara, varför är jag här? Nu känner ni igen, bara, varför i hela friden håller jag på med den här hobby? Varför har jag anmält mig till det här? Varifrån ska jag få alla de här timmarna som det kräver att göra min kurs? Varifrån ska jag, har inte ens läst, oh my god, eller så har man förberett jättemycket och ändå bara, det här kommer vara så shit. Man är så, alltså, det är underligt att det finns en sån ångest. Och det är underligt, alltså, så här, ju längre man har liveat ofta, desto mer av den ångesten har man. Folk mår skitdåligt innan de går på live. 5 minuter in så är de sådär, jag vet, jag har glömt hur man liveade, jätteobekvämt. Några timmar in bara, bästa någonsin, allting är fantastiskt. Och efteråt så här, det var totalt värt. Men varför mår vi så dåligt innan? Eller varför är vi så här, vad är den där ångesten? Jag är inte säker på vad det är. Men man gör ju exakt sådär med sig själv, eller hur? Man säger, okej. Ja, jag vill anmäla, så jag åker väl lite med på workshopen och typ livear lite, och jag kan väl alltid sluta. Sen om det är hemskt så kan jag hitta på att jag är sjuk och åka hem. Typ. Men sen när man väl är där så är det lugnt. Ja. Har någon annan reflektion? Reflektioner går också bra. Eller frågor? Det var ju bara 1 miljon saker. Vi tar här först, Andreas. Nej, men jag upplevde att jag tränar en massa kampsport, och där gör man ju fruktansvärt hemska saker mot varann i pyjamas. Och en av de coola grejerna med kampsport är att vi kan och får göra fruktansvärt hemska saker mot varandra och tycka det är jätteroligt, för att vi kan bryta precis när som helst. Ja. Men om vi istället säger att vi är så jävla coola så att vi tänker inte bryta förrän passet är slut, då bara, kan vi inte kasta mjuka bollar på varandra istället och bara chilla lite. Så just den mekanismen, när som helst bryta, ja, men då kan vi göra, ja... Jag tänker precis. Inte komma på något. Men man måste tro på att, alltså det gäller inte att möjligheten finns, utan man ska tro på att man verkligen själv kan komma att göra det. Och som sagt, det ska inte finnas en social kostnad för att bryta. Det är extremt, extremt viktigt. Ja, vi tar några fler kommentarer. Vi tar här mikrofonen här och sen upp dit. Mm. Ja, jag kommer ihåg när vi pratade om det här med bryt tidigare under... senaste livet jag var på nu, det var i Lindängen. Där körde vi grönt, gult och rött. Och grönt för att är det här okej med dig? Är det okej att jag fortsätter med det här? Gult är liksom okej, hit men inte mer. Rött, då spelar vi oss ur sen. Alltså, det var aldrig liksom ett bryt offline. Medan när jag kom upp på 90-talet, enda gången jag varit med om någon som bröt livet, det var en kille fick ett stenhårt halvfruset latexvapen i huvudet och började blöda. Liksom. Mm. Det var på den nivån. Ja. Annars bröt man inte live på den tiden. Nej, det fanns inte på 90-talet, alltså på tidigt 90-talet, i alla fall min värld. Ja, och det här, by the way, det är ju inte ett 90-talsfenomen, utan det här är ett lokalt spelkultursfenomen som tenderar att gå i någon form, det går ju så här böljande vågor, vi kan skicka upp mikrofonen dit. Men det där,
så att en sak som ofta händer är att en spelgrupp eller en spelkultur eller en förening eller hur det är organiserat, liksom, man har liksom olika trender i hur man spelar. Och ofta så är det så här, ju betryggare man blir med varann, desto mer tänker man så här. Det liksom uppstår en illusion att man tänker, nej men in hela tiden är jättebra. Och vissa gör det på 90-talet och vissa gör det 2014, men så ofta så är det ju någonting som man kollektivt driver in i. Liksom man skapar en kultur där det är häftigt att aldrig vara off. Och det här är liksom extremt farligt och dumt, och sen leder ju också till, liksom, till sämre live ändå, skulle jag vilja säga. Man vinner kanske en vissa saker på det, men framförallt så förlorar man extremt mycket på det som vi sen är väldigt oärliga med oss själva om vilka, liksom, vilka kostnaderna för livet blir när man gör på det sättet. Därför, till exempel det är så här extremt svårt att förhandla om någonting eller ändra någonting eller kolla fakta som har blivit fel. Alltså så här, en massa sådana saker som är omöjliga. Problem blir omöjliga att lösa om ingen någonsin är off i princip. Men om det är väldigt hög status att alltid vara in, så låtsas man ju inte om det där. För att man vill ju vara en del av det som är hög status i den egna gruppen. Och det konstiga är att vi lajvare är ju sjukt duktiga på att designa samhällen och statussystem inne i fiktionen. Och vi kan ändå vara så häpnadsväckande omedvetna om hur det fungerar utanför fiktionen. Alltså vi är jätteintresserade av så här, vem är livekändis och vem är inte, och vem är statusarrangör och vem är inte. Alltså den typen av saker pratar vi om. Och vi har blivit jättemycket bättre på att prata om förstås den typen av saker som liksom, men till exempel sexuella interaktioner eller liksom, vad heter det, sexuella övergrepp och dess liksom, kombination till statusfaktorer som ålder i den riktiga världen. Och den typen av samtal börjar vi ju äntligen föra, och det är väldigt bra. Men det är ju liksom ganska extrema fall som thankfully gäller relativt få, liksom en relativt liten del av live-miljön ändå, och en liten procent av liveandet i tid. Men 100% av liveandet i tid påverkas ju av vilken kultur vi har kring vårt spelande och vad som anses vara fint spel och fult spel och bra och dåligt och sådär. Och den grejen designar vi väldigt dåligt för. Och det kan man ju faktiskt bygga runt med allt från så här, vilka ord man använder i sitt utskick till vilket tonfall man har när man talar till sina spelare när de kommer till venue och så vidare. En reflektion, jag kan tycka att det är, just när man livear med tonåringar, så kan jag tycka att det är väldigt svårt att hantera grupptrycket som finns i gruppen. Alltså vad det är man bär med sig in, är det okej att livea eller är det dåligt att livea, vilka tillåts tycka det här är kul, vilka tillåts inte tycka det här är kul, när tillåter man varandra att, så att säga, ta någon åt sidan och säga nu känns det här inte bra. Alltså hela det här med, just jag jobbar mest med livear mellan 15 och 20. Mm. I den åldersgruppen så är det ju, sin position i gruppen är ju ett icke-varande eller ett varande, det är oerhört viktigt. Ja. Och då är det bra med just den här typen av regler som leder till att jag kan börja plocka åt sidan någon. Mm. För då blir det inte lika farligt som om jag måste sluta hela gruppens aktivitet. Absolut. Det är också en intressant mekanism med tonåringar, är ofta att de som har högst status är minst intresserade av att spela live som handlar om statusdynamik. För att förekomma en anledning. Alltså så här, de fattar ju att det här kommer ju bli, hela det här sköra bygget kommer att bli väldigt synligt om vi låtsas något annat. Det är livsfarliga saker. En sak som man skulle kunna tänka sig, och jag ska bryta efter det här, är att det finns ju många sorters rollspel. Och det finns ju rollspel, till exempel alltså Black Box Live och sånt, eller freeformsscenarier, där den där liksom, där man inte idealiserar illusionen på samma sätt, eller att allt ska vara, man jobbar mycket mer med tidshopp och man jobbar mycket mer med det som vi kallar för metatekniker ibland, men som alltså bara är alltså mekanik, eller hur? Eller till och med bordsrollspel. Och jag tror att om man på något sätt kan skapa en kultur där man säger, men kolla här, när vi spelar bordsrollspel så har vi ju massor med förhandling hela tiden för så här, hur vi ska lösa saker och sånt. Och där är det ju ingen som säger så här, åh, min inlevelse blev så förstörd av att vi pratade om. Nej, men det är ju helt jättekonstigt. Eller när vi spelar i en blackbox och vi spelar ett spel som utspelar sig på olika tidsplan. Då är det ju ingen jävel som säger så här, va? Ska vi bryta spelet igen och gå tillbaka 10 år i tiden? Utan det är ju någonting som tillför så här fantastiskt mycket till spelet. Och om man har lite mer erfarenhet av någon annan typ av rollspel, vilken som helst annan än den som är vanlig i ens egen miljö, så kan man ju faktiskt peka på det och säga, kolla här, det där tillförde någonting. Det kan vi också göra här borta. Och då kan man liksom hacka det där. Så tar vi Emma och sen slutar vi efter det. Ja. En reflektion jag har är att det är också olika sammanhang, även om det är samma live. Att när jag är i
en situation med en annan spelare är det väldigt mycket lättare att tappa ut eller bromsa. Men det är bokstavligt talat inte bara så att i kampsportsituationen så kan jag faktiskt tappa ut. Ja. Men när jag befinner mig i det stora sammanhanget. Det finns ju rätt gott om exempel på tillfällen när många spelare borde ha brutit. Ja. Men ju fler spelare det är, desto mer är det någon annans ansvar på något sätt. Och det, det är samma sak som händer. Det händer en olycka och alla tar fram mobiltelefonerna. Ringer du? Och ingen ringer. Alltså det är sjukt vanligt att ingen ringer ambulans. Därför att alla tror att någon annan har gjort det eller det är någon annans ansvar. Det är riktigt. Och den allra största osäkerheten om vi får bryta in där är ju förstås om det är arrangören som beter sig oansvarigt. Ja. Det är det svåraste att bryta. Så jag tänker att ofta i sådana sammanhang, för de här stora sammanhangen, så är ju att ha så kallade säkerhetsord, det är ju nästan värre än att inte ha det. Därför att det blir den här falska tryggheten när man tror att någon annan säkert ringer. Liksom. Ja. Så jag tänker att det är en av de stora utmaningarna som du tar upp. Hur designar man för massscenen? Ja, men det är riktigt. Och det har jag tyvärr inget svar på. För det finns ingen regelbok. Som jag, det var ju där jag började. Det sättet som vi kommer att få lösa de här problemen och alla de problemen som inte ännu är lösta, som sånt som vid vilka tillfällen skulle din spelförening eller vid vilka tillfällen skulle du faktiskt ringa till polisen om någonting hände på ditt live? Så där är en liten hemläxa som alla kan ta hem och fundera på, för det är en jävligt intressant fråga. Man tror att man vet svaret med sig själv och sen så sätter man sig ner och har ett ärligt samtal med sig själv och inser att nej, det visste man kanske inte ändå. Det finns massor med sådana frågor som vi inte alls har besvarat som livemiljö. Och jag tror alltså det viktiga är att det sättet på vilket vi hittar de där svaren är att säga att allt det här är speldesign, allt det här ingår i hela arbetet och vi får liksom närma oss det som systematiska principer. Och sen att vi alla experter, för vi kan faktiskt gå tillbaka till vår egen live-erfarenhet och säga okej, ärligt, vad känner jag på riktigt i de situationerna där jag borde ha brutit? När känner jag mig otrygg? När känner jag mig olycklig? När vill jag inte livea mer? Vad är det som får mig att känna på det sättet? Och ibland så är det just, alltså ibland vill man ju inte och sen fortsätter man ändå, det är rätt beslut, men ibland är det fel beslut. Och det, man kan ju alltid utgå från sig själv först och sen kanske man kan tala med någon som man kan vara ärlig med. Och sen kan man liksom bygga på det och säga, kunde vi ha gjort ett spel där den där situationen inte hade uppstått? Det är jätteintressant, det är ju också intressant, man utvecklas väldigt mycket som designer genom att jobba med den typen av arbiträra restriktioner. Och sen om ni kommer på bra grejer så berättar de för mig, ja, typ, och för alla andra i hela världen. Det är väl ungefär det, tusen tack.